Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset, betting online och i butik. Carlsberg, alcohol free. What's your game day ritual? God morgon, hjärtligt välkomna ska ni vara till fotbollsmorgon 7 augusti vecka 32 och här sitter vi och njuter av att hösten eller livet efter sommarlovet börjar liksom återgå till jobb och det är måndag. Det är en speciell dag i samhället. Man märker att det är många som återgår till det vardagliga livet. Vad tänker du kring det? Nej, men jag tycker det är kul att se folk vara på dåligt humör. Ja. Mm. Lite stressade. Ja, lite stressade. Hur var det när tåget, ditt tågstrul, var det lika jobbigt tågstrul som för AIKs kommunikationsavdelning? Jag har missat det, jag fick höra det när jag kom. Men det var bara några minuters försenad, så jag ska inte klaga. Nej. Mår du bra? Jag mår jättebra, jag mår alltid bra. Det är vansinnigt kul att ha dig tillbaka. Ja, du tänker på Fabbe? Nej. Ja, hur mår du, Robin? Jo, skitbra. Jättebra. Jag är lite mer kluven till höstens intåg. Men ditt intåg har jag mycket öppnare armar till. Ja, vad fint sagt. Jag tycker också jobbigt med hösten. Därför att sommaren är ju liksom den enda delen på där man verkligen lever upp. Mm. Är det inte så jävla härligt med de ljusa nätterna? Jo. Fantastiskt. Det är ju någonting, det här, nu, Hans. Mm. Heter väl stormen då? Ja. Som ligger över. Den är märklig, för den är ju, jag tycker det var kul på vägen hit att se hur folk, tolkade den dresskoden. Alltså 23 grader, fukt, alltså riktigt klibbigt, men ändå så här piss och blåst och regn. För det är inte så, man har inte så många sådana här kläder som är liksom väldigt tunn galon. Nej. Så det var väldigt jobbigt att klä sig, tycker jag. Men det ska väl inte ens regna idag i östra delarna utav Svealand, utan vi ska ha ganska bra väder. Jag lider och känner det för de som bor i Västsverige. Ja. Och i centrala delarna utav Götaland. Ja. För där kommer det regna idag. Mm. På ett sätt som det inte har gjort i din stadsdel, Stocksund. På väldigt, väldigt länge. Nej, det gör du ju aldrig. Då hade vi den här Magnus Uggla flyttat ut i vattnet, va? Ja, han bor, jag tror han bor kvar ute någonstans. Ja. Hette han Aff Ugglas innan? Ja, stämmer det? Han hette fortfarande Aff Uggla. Ah. Ja, men att tydligen så passade inte det där Aff på sätt bra när man skulle bli en rocker. En klassresa. Ja, exakt. Den negativa klassresan. När han skulle liksom sjunka neråt. Men nu är han gårdare. Vad säger du? Nu är han gårdare. Ja, men vissa saker kunde han liksom inte. Man måste säga gårdare. Nej, man säger inte gårdare. Ja, väl bra. Vad du tar. Ja, ja, men det får du inte göra, för det anses som passivt aggressivt. Det var det också. Ja. 269 avsnittet är detta. Och om en vecka då så lämnar vi sommartiden bakom oss och börjar klockan 7 på morgonen. Mm. Så att från och med den 14 augusti så kör vi det. Födelsedagar idag. Min favoritspelare inom ishockeyn fyller år. Sidney Crosby. Ja, jo, jag vet att du har en relation till honom. Ja, du får gärna dra den storyn. Vi är som fyrtornet och släpvagnen. Ja, just det. Men det ler och långhalm. Ni gillar varandra. Ja, vi gör ju det. Just det. Ja. Och sen så Iron Maidens sångare som jag absolut inte har någon relation till överhuvudtaget. Bruce Dickinson fyller år. 65 år. Borde inte han sluta med det han håller på med om han fortfarande är aktiv? Nej. Okej. Och sen så två tv-giganter. Om jag säger så här, god middag, god middag. Det är inte Hyland, men det är någon Hylands pojkar, eller? Det är Sven Plex Pettersson. Ah. Mm, så att du är ju där och nosar på det. Och sen så en som gick från SVT in i den kyrkliga världen. Mm, Grynet? Nej, men Sivert. Oj, nära. Ja. Örblom. Ja. Sivert Öholm. Öholm. 77 år ska han fyllt. Ja, just det. Ja. Vad har vi för honom? Moralpanikens fäktare nummer ett. Ja, ja. Verkligen. Han har väl något uttalande kring Melodifestivalen för herrans massa år sedan. Det är min enda relation till honom. Vad sa han då? Jag minns inte, det var väl något när Gardell och
Mark Levengood skulle vara programledare. Ja, det hade han problem med. Ja, det tror jag. Undrar om han levde tillräckligt länge för att uppleva Pride-tåget då? Då måste han ju ha dött då. Ja, det är det som tog honom av dagar. Ja. Kommer ut från NK och har varit och handlat, så kommer tåget förbi. Men det var ett fint slut på, i så fall. Ja, eller hur? Nu har jag sett allt. Ja, han gjorde det. Han dog, gör det han gillade mest. Ja. Han blev väldigt upprörd på någonting. Ja, precis. Att alla inte levt som honom. Ja, exakt. Lite allsvensk touch då på programmet. Vad tänker vi kring att BP går tyngre och tyngre? Ska de vara oroliga nu? Ja, nej, men vi har haft lite diskussion här tidigare. Jag har stått på ena sidan, Axén på den andra sidan. Och han har ju sagt att BP har varit värdelösa. Men jag har ju hävdat att deras prestationer har varit rätt bra. Och att poängen kommer till in. Men nu är det svårt att hävda det längre. För jag tänker på att de typ bara förlorar nu. Mm. Varför står det inte Sinklev? Jag vet inte. Han var ju jättebra. Ja. Men han hade väl några grodor där i slutet. Mm. Sen har vi värvat in en ganska bra målvakt. Lukas Hägg Johansson. Mm. Känns det inte onödigt att värva in honom? Ja, kanske behöver en till om Linné lämnade ju. Mm. Ja, men jag tänker Sidklev går ju så pass bra. Ja, jo. Men ja, eventuellt. Ja. Vi får ju fråga om vi tillfälle. Ja, vi får göra det. Och Värnamo vinner. Och det känns ju som den här humlan helt enkelt. I min värld. Mm. Det ska liksom inte funka. Nej. Är det Kim som är en mirakelman eller är spelarmaterialet så bra som de visar upp, tänker du? Lite både och. Jag tycker att han har ju fått in ett spelsätt som verkligen har fungerat under de här två åren. Och de tror ju väldigt mycket på det de gör. Och jag tycker de flesta matcherna så är de ju bra och är med i matcherna oavsett vilka lag de möter. Och nu börjar de ju få lite poäng också. Jag tycker de har ju haft lite stolpe ut och ja, mycket på grund av bristande målvaktsspel. De har ju släppt in alldeles för många billiga mål som har kostat dem poäng. Men nu är de... men jag är väldigt svag för det Kim gör där nere. Snyggaste målet är väl Gojani till Skrabb. Mm. Är inte det väldigt vackert mål? Ja. Synd bara, pratar vi om Kalmars 1-0 mål. Synd bara på sättet det går in i mål. Att det blir ett motlej eller att den... Ja, men det är en bra räddning utan Nordfält. Men hela liksom aktionen är ju... Sen är det stort frågetecken på försvarsarbetet utav dansken där. Ja. Som är, ja, det är katastrofförsvarande. Men det är ju... Jag är svag för bollar som hittar in bakom en backlinje när man är så pass djupt ner på... I luften också. Ja. Mm. Jävligt vackert. Verkligen. Nej, det var snyggt. Det är i brist på konkurrens kanske då. Men jag håller med att den passningen är väldigt vacker. Ja. Men jag hade nog plockat ut det målet bara rent generellt så där, om man så här, vilka är de snyggaste liksom så. Mm. AIK hade ju ett liknande när Ofori passade fram till Henok Goitom mot Elfsborg för ett gäng år sedan. Alltså, det är någonting som är oerhört häftigt med det där. Mm. Krävs känsla. Ja, och då tänker jag, nu är vi ändå i Kalmar. Låt oss stanna till vid Kalmar FF nu ett tag. För vi ska prata med Henrik Jensen och deras tränare lite senare. Men för er som inte har varit på GFA, som vi som känner klubben nära säger. Jag var där igår. Ja, du var där. Men du säger, men du säger fortfarande guldfågel. Fan, han är dit. Jag vet inte. Man måste dit. Jo. Det är ju fantastiskt där. Men du hejar. Ja, men det är bra grejer. Ja. Och det är ju flera grejer då. Jag hörde igår i sändningen att de satte uppade gräsmattan. Det är ju liksom den stora snackisen där nere att gräsmattan är inte lika bra längre. Mm. Sen kommunen tog över driften utav arenan. Så är det liksom, det är inte samma, samma liksom företag som sköter gräsmattan och den är betydligt sämre. Så vi ska ju ta och göra en grej på det. Ringa upp då den som är ansvarig på kommunförvaltningen. Idag? Nej, inte idag, men längre fram. Ja, bra. Därför att det är stor skillnad. Alltså, jättestor skillnad på plan. Men om man åker dit och kollar så måste man kolla den delen av läktaren där Friends and Family sitter. För där står ju Friedrichs fru. Aha. Jävlar vad hon håller igång under matcherna. Ja. Det var som en egen klack. Ja, alltså det är enormt. Mm. Du vet hon, alltså enögdheten har ju fått en, liksom, en person.
Det finns ju ingenting som hennes man kan göra som är fel. Nej. Oavsett alltså, om han är ute och seglar i, utanför straffområdet och sparkar ner någon, blir utvisad. Eller kastar in en boll. Ja, som igår. Eller kastar in en boll som igår. Ingenting är hans fel. Det finns alltid en rimlig förklaring till att det som hände, hände. Och sen så är ju, ja men hon står och sparkar på fönsterrutor. Hon står och kastar saker. Hon står och hotar folk. Alltså, nej men fru Frir. Ja, helt enormt. Egentligen borde man bara en kamera på henne under matchen. Ja, verkligen. Det blev ganska högt där efter hans räddning på Besirovic skott, va? Mm. Han gjorde ju ett par efter målet. Ja. Då blev det livet. Mm. Då var det några enorma ljudtoppar. Då var hon nöjd, eller? Ja, då var hon nöjd. Och det roliga är att hon har ju fått Romarios fru som är lite lugnare till, liksom, som människa i alla avseenden. Har ju typ nästan tvingat till att stå bredvid henne under matcherna. Och när då fru Friedrich liksom känner att hon behöver support, så kan hon bara göra det där på henne. Hon bara, ja, jag visste att skrika med där. Och det är ju tänkt så här att du också är att du inte vill hamna för nära henne. För att ibland så känner hon att hon bara vill få stöd eller alternativt bli förbannad på att inte du jublar eller att inte du hejar tillräckligt mycket. Så att de som står i närmsta liksom sfären runt omkring kan ju tvingas in till att stå bredvid henne och liksom hytta med näven. Nu är Romarios fru fast nu. Hon är fast. Men det roliga var ju att Erik Israelsson och Johan Israelssons mamma i matchen då mot armenierna var ju tvungna att börja, hon var ju tvungen att börja skrika lite grann för att hon stod lite för nära fru Friedrich. Hon blir smittad. Ja, hon blir tvingad till det. Annars åker ju på stryk. Tidigt så grejen. Fan, jag undrar på att de hade så mycket poliser på plats igår. Det är frugan. 100%. Nej, men henne skulle man ju nästan vilja få tag på. Ja, vi har haft Romarios fru med här. Ja, det har vi ju. Ja. Då är det dags att ta Friedrich. Vi har en ingång. Om vi har. Och från, det brukar, vi ska ju också prata jättemycket om Sveriges underbara match mot USA. Var ni nervösa när ni satt och kollade? Hade ni en positiv känsla? Ja, det pendlade väl lite fram och tillbaka. Men det kändes ändå som att vi... jag vet inte. Det kändes svettigt genom hela matchen, tycker jag. Jag tycker inte Sverige var riktigt där. Mm. Men, eller, man var ju med i matchen. Men USA kändes bättre. Och det kändes stundtals som ett mål låg i luften. Så, ja, jag var ju så, jag bara, det här kommer vi torska. Mm. Alltså, det var ju känslan. Mm. USA tycker jag var bättre. Men vilken jävla straff. Hon som drar den utanför där. Ja. Sällan man ser det, va? Ja. Ja, men det är tre stycken straffar liksom ganska tätt där. Mm. Går, alla går utanför mål. Det finns mycket prat om, men det är någonting orent med att Mosovic inte tar en enda straff. Alltså, det var sån hjälte efter en sån match. Och så har man inte varit... knappt nära någon av dem. Det är ju... Det kan inte vara vanligt. Nej, det verkligen inte. Men det var jävla skönt ändå. Ja. Jävligt. Nej, det är helt enormt. Vi får prata mer om det. Men nu ska vi prata med en av mina absoluta favoriter här i världen. Han heter... Fru Friedrich. Ja, det är fru Friedrich. Han heter Alexander Axén. Han bor i Rynninge. Mm. Denna morgon dock så vaknar han upp i en annan del av Sverige. Jag tror faktiskt att det är i Kalmar. Han har slaggat en natt. Härliga Kalmar. Har fått besöket av härliga Alexander Axén. 1 + 1 = 3 helt enkelt. God morgon Alec, hur mår du? Jag är trött som fan för jag är i Norrköping. Jag satt på tåg igår och skulle komma fram 22:28. Men det blir istället 00:40. Mm, vad härligt. Fick ni mer tid att prata så umgås? Jag förstörde ju resan från Kalmar till Alvesta. Det var ju så här första klass och sånt. Men det, jag brydde mig inte riktigt om det. Men när vi åkte det andra tåget, då fick jag sitta passivt ensam. Du hade kunnat lyfta med mig annars. Jo, du är sån här Monday Night Quarterback som har lösningarna dagen efter hela tiden. Ja, Sveriges bästa fotbollstränare när man får se om matcherna. Du... Vilken så här borde vi ha gjort. Fast nu är matchen slut. Utan 2 dagar, Fabbe. Du har ju en häftig match framför dig. Vad jag förstår så händer det grejer i Norrköping. Det är väl någon fotbollskupp och de ska göra liksom en... Eller någon stadsfest eller något sånt där. I varje fall så är det mycket folk som väntas till matchen idag. Och det är ett kamratmöte. Mm. Hur heter matchen?
Jag skulle säga att den är 7 av 10 på det sättet att tycker Norrköping börjar bli bättre och bättre också. Och IFK Göteborg ser ju att alla lag där framme tar poäng hela tiden. Och varför jag säger bara en 7a, det är för att om någon omgång så ska de åka till Degerfors och spela mot dem. Den är 10 av 10 kan jag säga. Mm. Ska vi gå igenom då helgen? Vad är du studsat till mest på vad gäller helgens matcher? Att Elfsborg bara vann med 1-0 mot Sirius. Jag har inte sett den matchen som vi jobbar på den. Men det trodde jag att det skulle bli mycket mer och större liksom mål för Elfsborg. För att Sirius, jag tror att det tog ganska styggt förlusten mot AIK där. Så att det var lite överraskande. Jag såg ju matchen nu på morgonen och jag slås lite av jag ville kolla tappet av Römer, hur det skulle påverka Elfsborg. Men nu, det var ju en väldigt bra spel och väldigt viktig för Elfsborg. Men jag tror att de kommer klara det galant med Boateng och Baidoo där. Herregud vad bra de är. Ja. Löjligt bra. Men det är väl också eventuellt tapp på Lagerbielke så att... Ja, jo, jag vet. Men det är ju mycket snack om Römer nu. Absolut, men det jag tänkte komma till då, det är hur ska man värdera eller hur ska man se på Elfsborgs... Just att de å ena sidan slår sig lite grann på axeln för att de alltid är bussiga och släpper spelare. Men liksom den här avvägningen, släppa spelare och verkligen gå för guldet. Hur tycker du att de hanterar det, Alec? Det är det svåraste när man är ett, jag kallar det lite mellanlag för jag tycker att de är lite bättre än det, men att det bygger på försäljning helt enkelt, och du får inte de unga talangerna om du inte säljer, för då väljer de ett annat lag istället. Det är det absolut svåraste, och det är lite som jag sagt med dem och kanske några till, att det rimliga är väl att de ska slåss om guld kanske var fjärde, var femte år. Och då måste man göra försäljning fram till det. Och sen så får man hålla i över det. Och sen får man börja om igen. Och det är ju lite tråkigt. Men det är där jag får som liksom, tanken på att Andreas och de håller på. Liksom. Mm. Sirius, när man har gått igenom och kollat deras stats och sådär. Så har ju de skapat mer. Alltså, de har ju egentligen spelat mer än vad de har liksom fått utdelning. Det är väl ett av de lagen som inte har fått med sig resultat, medan man kan argumentera för att Kalmar under ganska lång tid inte skapade men gjorde mål. Jag vet att Mattiasson pratar ganska ofta på presskonferens att det här kommer komma, vi kommer få utdelning som det blev under våren. Tala någonting för att det där kommer komma, eller måste de göra någonting annorlunda? Men det är ju lite så här Fabbe-snack att det är processer och det ser bättre ut och det kommer bli bra och sånt. Jag tror att det är en farlig väg att prata så, samtidigt som man måste göra det till laget för att ge självförtroende och sånt. Men jag tror att de är rätt trötta på det där nu och höra hur jävla bra de är hela tiden men aldrig får poäng. Och gör man inte någonting åt det, då är man snart nere i botten alltså, för att man måste ta det där på allvar, för det avgörs i straffområdena. Det måste man liksom alltid komma ihåg. Men det som händer emellan, det är också viktigt såklart, men det är inte det viktigaste, och där är det några lag som jag tycker lägger för mycket kraft och glömmer bort det viktiga. Mot AIK ska de göra kanske 2-3 mål Sirius, men de har inte riktigt den kvaliteten, och det är ett problem. Ja, framförallt när det är lag som ligger där nere som man inom citationstecken ska ta 3 poäng, alltså jag menar AIK förra veckan, Mjällby matchen dess, det är 0 av 6, och sen står man där och möter Elfsborg borta där man inte ska ta poäng egentligen, om du förstår vad jag menar. Alltså de matcherna går ju bort, de matcherna man borde vinna, och sen nästa motståndare är till exempel Malmö, Häcken, och då är det mycket svårare att få poäng i den typen av matcher. Så det gäller ju att få poäng i rätt typ av matcher också. Jag fattar. Du var ju på GFA igår, vad tänker du kring den matchen? Ja, det var en jätterolig match att kolla på. Det svängde lite fram och tillbaka. Kalmar var jättebra i början, sen tog AIK över, när AIK liksom kändes som absolut bäst, då släppte de in mål, och sen så tog de tillbaks lite, och sen andra halvlek så började Kalmar sådär som man kände, åh herregud, nu kommer det bli jobbigt för AIK. Ja, då var det genierna som började elda, så det vart ett avbrott, och då tog AIK tillbaka. Det var århundrets sämsta timing på en bengalbränning. Alltså, hur tänker du nu? Nej, men det var ju... Kalmar kom ut jättestarkt i den andra halvleken.
Mm. Och så blir det ett avbrott på 5 minuter. Så, och därefter så är matchen nollställd igen. Och då tar jag AIK över och är bättre genom hela halvleken. Sen kan man ju säga att ja, spelarna ska hantera det, men det är ju... Är det otänkbart att det är ett insiderjobb? Några AIK som ska borta. Hade det varit svart rök hade man kanske börjat misstänkt Enskede Röjers. Kommer du ihåg dem, David, förr i tiden? Vad hette de? Enskede Röjers. Nej, jag är för ung för dem. Ja, det var ju, när man var på AIK-matcher förr i tiden så helt plötsligt hängdes det upp en svensk flagga där såg Enskede Röjers på i motståndarklacken. Och då visste man så här, okej, det kommer bli stökigt där borta snart. Och sen var det bara halvalu och sen så var de utburna. Och sen kom flaggan efter ett tag så där. Lite så kändes det kanske i så fall. Men, nej, men spelarna i Kalmar var ju tokiga för att de kände ju att de hade dem liksom. Så de stod ju verkligen och vevade till klackarna. Vad håller ni på med typ och så där. Så att, nej, det gav Kalmar supportrarna faktiskt bort matchen om man ska vara helt ärlig. Mm. Vad tycker du om spelaren vid namn Pittas? Började ju trevande och det är ju inte konstigt när man är ny. Han var liksom involverad i spelet, han höll på och rörde sig på kanter och sånt som jag absolut inte gillar. Men i andra halvlek så började han ju vara i straffområde och då ser man ju hur farlig han är. Han kunde ha gjort ett mål på ett, efter en inspel efter en hörna och sen gör han ju målet som är där han ska vara sen. Så att det samarbetet kommer bli riktigt bra när de får spela ihop lite. Mm. Du, jag tänkte... lyfta perspektivet lite grann och inte bara prata om matcherna per se, utan vi är ju mitt inne i där fönstret är öppet. Spelare kommer nya till Allsvenskan som aldrig varit i Allsvenskan. Och så hör man ju nästan i alla ligor att man måste växa in i ligan eller man måste lära sig att hantera den nya ligan man kommer till. Du som har varit tränare i Allsvenskan, vad är det man måste lära sig när man kommer till Allsvenskan? Att Allsvenskan är en väldigt speciell serie och det ser vi också på hemvändarna nu som tror att de kan Allsvenskan men som inte har klarat av det. Det är jättemånga spelare som har problem när de kommer för att den är väldigt speciell i sättet att spela, sättet att hur matcherna pulserar, publiken, liksom, det är massor med saker som gör att det är väldigt, väldigt speciellt att komma hem dit. Men de riktigt bra spelarna, De klarar av den här grejen ändå för att de är bra på fotboll och sånt. Men det är många som får chansen, gör lite dåligt en, två matcher, sen är de borta liksom. För att det är en sån jäkla press på det. Och det är väl typ exempel vänsterback i Djurgården som kommer in och får mardrömstart liksom. Som där Samuel Dahl kommer spela varenda minut nu, tror jag. För han får en bra start istället för att en annan misslyckas innan. Och jag liksom... Det är så mycket små saker som är viktiga hela tiden och lära sig på ett nytt ställe när man kommer dit. Men Allsvenskan är väldigt speciell på det. Ja, men när du säger speciell, vad är det i... Alltså, man kan ju argumentera för att det är liknande mått som på Cypern eller om du kommer från Grekland eller var du nu kommer ifrån på fotbollsplanen. Du har dina två mål och det är 11 man mot 11 man. Men vad är det som är speciellt i Allsvenskan? Är vi mer... fysiska eller vad finns det i spelet som gör att det man måste lära sig? Jag pratade med Henning Berg om det inför Sirius-matchen. Jag sa liksom, har du fått något grepp nu på Allsvenskan, liksom på Sverige? Vad är känslan liksom? Och då tog jag upp Norge som ett exempel som jag gillar norsk fotboll. Så där, att man springer mer där. Alltså när man... Om det är 15 meter till nästa back, då springer de fram till 15 meter, liksom fram till den. Och sen passar de bakåt kanske. Medan i Sverige så är vi lite sköna och ska spela tillbaka direkt och glida ut i våra positioner och sånt. Så han sa liksom, det är mer taktiskt och det är mer fysiskt på ett annat sätt än vad det är till exempel i Norge. Och Cypern var ju helt annorlunda. Så att det är många små saker liksom i själva spelet är ju samma och sådär, men... Hur man hanterar olika delar i spelet och hur mycket man tacklar på konstiga ställen kanske. Och hur man sätter press på konstiga ställen och sånt som är annorlunda bara. Men det är liksom inte så här helt annan sport. Men det är ju liksom, Allsvenskan är väldigt, väldigt speciellt på det sättet. Jag vet inte, jag åkte runt med Örebro guys på träningsmatchen mot det internationella lag. Hur de liksom... Herregud vad fysiska ni är typ. Och jag var helt tokig att vi tacklar för lite och sådär. Men vi har en annan typ av fysik. Jag kan inte riktigt förklara vad det är. Men det är väldigt speciellt liksom. Men om hälften av laget spelar på konstgräs också. Ja, jo, men det är vad det är. Alltså jag köper det som ett bra argument. Ja. Men det är ju skandal.
Ja, men det är ju ett argument. Ja, jo, jo. Det är trevligt. Om du värvade en spelare från en helt annan fotbollskultur kontra om du värvade internt. Hur mycket tid gav man en spelare att akklimatisera sig eller en hemvändare då? Alltså det beror på vart de kommer ifrån. Men jag skulle säga generellt en brasilianare, en afrikan, oftast ett halvår ska jag säga. Det behöver de för att få ut sin fulla potential. Sen är de fortfarande bra under tiden, men det måste man liksom framförallt ge. Och då får man inte bli stressad över det, utan jobba verkligen med detaljer och kärlek och sådär typ, för att det ska funka. Nordiska spelare går ju lite fortare, så är det ju liksom. Men just Brasilien och Afrika skulle jag säga att de behöver verkligen tid. Och med Brasilien kan man säga direkt, är de är själva så är de absolut inte bra. De mår inte bra av att vara själva. Så jag brukar säga att man kan ta in en kompis som får att träna lite. För det kommer vi tjäna på den bra spelaren. Liksom. Så att de behöver alltid vara två. Så det ser vi med Romario också. Han lyser ju lite mer nu tycker jag. Än när han var själv där ett tag. Vad är det lättaste för folk som kommer utifrån och tänker att fy fan, nu fattar jag varför vi inte rankade högre än 23 i bästa ligan? Nej, men det är väl just om du är bra så får du ju, det är inte så mycket man-man och sånt, det blir väl lite mer, men det är inte lika mycket man-man och sånt, och det gör att de bra spelarna hittar ytor i ett positionsförsvar som gör att de har rätt så roligt. Hur ser du på lagens Europainsatser så här långt? Så här långt, det kommer ju ta slut för det är bara ett lag som ska fortsätta. Men jag tycker att Kalmar slarvar bort det. Jag tycker att de borde nästan ha gått vidare. Jag tycker att Djurgården halv som halv slarvar bort det. Mm. Kunde också ha gått vidare. Jag tycker Hammarby gör en högklassig dubbelmatch mot Twente. Riktigt bra ska jag säga. Och sen är det då debaclet Häcken då. Så att det känns jobbigt att ge typ halvgodkänt ändå när man åker ut. Men att Hammarby stör Twente som är femte bästa ligan i världen. Jag tycker de gör en jättebra dubbelmatch där faktiskt. Jag håller med. Hammarby kan man ju inte säga så, nej. Kan man inte säga så mycket om. Men ska man dra några växlar av att vi vårt mästarlag ryker mot amatörlag? Säger du, alltså, kan man dra några större växlar på allsvenskan att vi har problem nu? Nej, alltså det där, alltså, jag är så jävla trött på det där. För att då, förra året när det gick bra, då är allsvenskan helt plötsligt svinbra då. Liksom. Det var ingen som pratade om det, utan det har ju lite med tajmingen att göra. Alltså Kalmar är långt ifrån toppform. Djurgården har haft det lite halvrörigt skulle jag säga. Liksom. Hammarby är inte alls där Hammarby var förra året vid det här läget. Häcken har ju också haft problem ju, i allsvenskan. Så det är taskig tajming på det sättet. Säger ingenting om ligan tycker jag. Men det är klart att vi kan inte hålla på att skylla på grejer heller. Men jag tycker på något sätt att Häcken, jag tycker att de vek ner sig. De klarar inte av pressen. De hade allt att förlora. Och de hittade ett sätt att förlora. För att så där svagt får det inte vara på två matcher. Alltså det där är ju helt otroligt dåligt resultat. Och då kan ju folk säga, skälla på Martin, att han inte har klar en forward. Och varför sålde man bort det och så där. Alltså, kan man vinna andra halvlek mot Elfsborg med 2-0 med Emma mindre, då måste man faktiskt slå ett par fiskare liksom, för ett dubbelmöte. Liksom. Så att, ja, de gör ju tre där, mål. Jag köper inte att det fattas en målskytt, alltså de som klarar det ändå. Ja, de gör ju tre mål i matchen. Ja, jag tänkte på en rätt rolig grej, för att surret, när Häcken hade mött de här fiskarna då, så var det nästan lite så här raljant. De jobbar ju på sidan om och så vidare. Och då började jag tänka hur det lät. Ja, men 90-80-tal, kom ihåg det när Blåvitt var ute och snurra i Europa. Ja. När dels det, men även sen lite senare när engelska och rätt utländsk media liksom satt och raljerade över att de här spelarna var snickare och de jobbade på sidan om. Hur kan de vara så bra på fotboll? De skulle möta Hamburg, David. Kommer inte ihåg det? De skulle reportage och åkte upp till Kamratgården. Och så fick de skjuta på träningen. För det var två rörmockare som hade fått ett jobb. Ju. Ja. Och de satt ju typ och skrattade så här. Nej, men när börjar träningen? Ja, men de måste bara göra klart först. Sen börjar vi liksom. Så kom de med så här olja och lite småskitiga in. Och de bara så här. Det blir 10-0 till Hamburg. Liksom. Och så vann ju Blåvitt liksom. Ja, precis. Ja, helt otroligt. Så att, kan det ligga en så här underskatt?
din idé också liksom att målvakten, vad är det för något liksom, eller ytterbacken är sent i samling för att det var problem med vågorna på vägen in liksom. Det finns en sund ödmjukhet också i att man har ett riktigt jobb, att man ja, för att jag tänker att det kanske inte bara är till ondo att de har det, att nej, de har någonting att koppla ifrån, de gör någonting annat än att spela FIFA. Ett riktigt jobb, vad fan, ja, ett riktigt jobb då? Jag tycker inte att Mbappé har haft ett riktigt jobb i sitt liv. Det står jag för alla dagar i veckan. Vad är ett riktigt jobb då? Det du gör, Alex. Det är ett riktigt jobb. Det är ett riktigt jobb. Men det du gjorde innan var inte det. Ja, men det där var konstigt, Robin. Det där får vi prata om någon gång. Men kan vi göra det? Ett riktigt jobb alltså. Okej, okay, men ha någonting annat då som gör att man kopplar bort fotbollen. Alltså att man har en stödsysselsättning bredvid sitt riktiga jobb. Mm. Till exempel att rörmocka eller att studera eller att göra någonting jobb. Annat. Ja, men du fattar vad jag menar. Alltså någonting som kopplar bort fotbollen. Jag pratade med Jonas Olsson som är väl ungdomsansvarig i Blåvitt för många år sedan. Han och jag åkte mycket tåg upp till Stockholm och gick tränarutbildning och sånt. Och han menar ju då på att Blåvitt vann UEFA-cupen 2 gånger när de var halvprofessionella. Nu är vi helt professionella. Då borde vi vara närmare de andra lagarna. För att man kan träna lika mycket. Man kan göra på samma sätt som de andra lagen kan göra då. Kanske träna till och med lite mer för att bli lite bättre och sådär. Men istället har ju glappet ökat egentligen sen vi blev professionella. Och då är vi inne där på pengar igen. Och då kommer vi till det här 51%-regeln och allt det där liksom som behöver vi där i Sverige för att öka det ytterligare. Eller tränar vi fel eller hur tänker vi typ? Alltså det är en jättestor filosofisk fråga egentligen. Och hur viktigt är Europa som jag brukar säga? Om man tänker, förr i tiden tycker jag att det var viktigt för alla journalister som går ut och kröka på bortamatcher och sånt. Men nu när de inte skickar iväg journalisterna längre så skrivs inte lika mycket om Europa. Nu har de januari-turnering istället. Exakt. Det var ju liksom, det var ett haveri på hemmamatchen för de som var i Europa. Det var ju mindre folk än när man mötte någon i Allsvenskan ju. Mm. Men ändå sa man att det var så viktigt att komma till Europa. Liksom. Så att, men nu är det så pass mycket pengar. Så nu börjar det bli riktigt liksom, viktigt på alla sätt ju. Och vinner Häcken väl en omgång till så är det väl 50 millar typ de är klara. Eller vad det är typ. Så att, det är klart att det är viktigt med Europa. Men jag har ju sagt det förut. Jag är lite kritisk till hur man gör på vintern. Jag älskar att åka på Atlantic Cup i Portugal och få möta de här riktigt bra lagen där som ett tjeckiskt lag som alltid är ute i Europa. Vi fick möta Dynamo Moskva, vi fick möta Zenit. Jag fattar inte att inte svenska lag som ska vara med ute i Europa använder den tiden att spela mot tuffa lag liksom, utan att man väljer att träna istället och möta Spånga och så här. Jag fattar inte den grejen. Samtidigt är det ett halvår bort. Alltså det är ganska lång tid ändå. Jo, men om vi håller på och pratar så, Fabbe, det är då vi alltid visar, vi har inte rutin och vi har inte mött det här med man och vi har inte mött. Du måste ju möta de lagarna. Ja. Oavsett när det är så måste du förbereda. Alltså, såg ni hur mycket det blåste för Kalmar? Alltså? Det fick ju Fredrik Skans att verka som att spela i bunker. Liksom. Och det blir ett helt annat spel och du måste träna på de sakerna. Vi mötte ett arméns mästarlag när jag var guys och vi var på supern. Och vi slog ut bollen, du vet, när någon av dem var skadad. De körde ju, sköt i stolpen. Våra spelare stod bara och tittade. Så att det är inte Sverige, ni måste vara med. Liksom. Mm. Alltså, det är en helt annan grej. Och du måste liksom testa det hela tiden så mycket du kan. Liksom. Mm. Jag pratade med, utan att nämna de två tränarens namn, så lyftes lite grann om, och det här är ingen attack mot dig nu, men att vi har blivit för, vi är inte tillräckligt cyniska längre i Allsvenskan, utan att vi... Vad skulle det vara en passning mot mig? Nej, men det faller in lite grann på det här att det är processen nästan som blir viktigare än resultatet. Och jag ska säga, och det är ingen attack så, utan det var det de sa, att när man möter, alltså ute i Europa, så är det mer att bara vinna. Alltså ta de här armenierna som direkt börjar maska, du vet, hålla på och liksom göra allting. Det ser inte snyggt ut, men det är bara ett mål de har, det är att vi ska vinna det här. Medan i Sverige kanske vi har någonting som är överordnat. Visst, vi vill ta 3 poäng, vi vill bli så bra som möjligt.
Men sen är det också metoden för att ta sig dit är nästan lika viktigt. Men så är det att det 20 år. Hur är det möjligt att det fortfarande inte har blivit bättring på den fronten? Jag fattar inte. Jag ligger någonting i det. Absolut, men då måste vi kanske bli ännu bättre på att spela fotboll också. För att vi har något motdrag mot det. Än att bara prata om att vi måste bli mer cyniska. Jag tycker att... Jo, men då måste det träna på det här. Ja, absolut. Jag vet. Men det Djurgården lyckas med i fjol till exempel. Och det Malmö lyckas med. Det är att de är bra fotbollslag, tycker jag. Mm. Mer än att de har varit cyniska. Så det har de också varit. Men de lär sig de grejerna. Alltså, jag pratade med Kalmars ledare nu igår. Då hade de ju kommit dit och kom till en jävla plan och skulle träna på. Fick fel bollar. För att, oj, vi missuppfattade. Vi trodde att det var de här bollarna, men vi ska spela med de här. Och då bytte de till select, så det var ju ändå bra. För det är ju Kalmar vana med. Men sådana där saker är inget konstigt. Att man får bo på ett hotell och åka buss i 30 minuter innan man ska träna 45 minuter dagen innan. Åka tillbaka 30... Alltså, alla de här grejerna liksom händer hela tiden. Och vi gör tvärtom. Vi tar med fan tvätta bollarna och viker tvätten åt dem och allting. För att vi är så bara. Mm. Men det är ju som du säger, Fabbe. Man måste bli bättre i fotboll för att slå det där. Men de tappade ju huvudet i Kalmar efter typ 10 minuter. När de börjar lägga sig ont hela tiden. Och bara bryta ner match liksom tempot och så här. Det måste vi klara av. Och så håller inte vi på i Allsvenskan. För att det enda vi är lite trötta på är när målvakterna lägger sig typ. Men där är det ju sådär. Ja. Det var femte minut så ska du klara av det liksom. Mm. Ja, spännande det där. Du, har du följt någonting av damlandslagets guldgrävande i Australien / Nya Zeeland? Jag smsar alltid Gerson och Wikman innan matcherna och sådär. Så att vi är uppe på att vi har lagt in tredje växeln nu så här långt då. Hur tänker du nu? Eller dem? Ja, men jag försöker få dem att stressa av lite. Det var ju mycket snack i första matchen när jag skrev liksom, skit i alla, jag tror på er. Nu lägger vi tvåa nästa match och sådär. Och nu är vi uppe i trean. Så jag har sparat fyran och femman som kommer behövas lite längre fram då. Men att nej, men de har full koll på allting. Jag har stor respekt för de två. Och jag köper väl inte det här riktiga liksom att folk letar om det har varit bra eller inte. Nu är vi där igen liksom. De slog ut USA liksom. Det är bra gjort. Suveränt, ska jag vilja säga. Mm. Hur taggad har du varit, Robin? Nej, men jag tycker också det. I en turnering så tycker jag alltid att det är ett sundhetstecken. Att man vinner utan att... Det känns som att det finns barkapital. Mm. Det finns en bredd på bänken också. Det har också varit skönt. Sembrant. Ja, men precis. Och på alla positioner. Att Skog och Janåge har ju inte växlat ut. Det känns som att de har med i sig också. Mm. Ja, det är kolugnt känns det efter förutsättningarna. Ja, det man gillar med de där två, det är liksom att de tar bort Hedvig Lindahl för att de tycker inte att hon är tillräckligt bra. De tar bort Lisa Dahlqvist i början när de tog över och sådär. De har en helt annan syn på vad de vill göra, hur de vill göra och med vilka spelare typ. Och liksom, alla är så oroliga, det kan vara sista svängen med de här och vad händer? De har full koll. Jag är så grymt beundrad. Jag beundrar dem ruggigt alltså, vad ska man säga... Hur de tänker fotboll, hur de tränar fotboll och allt det där. Och de två ger ju bra vänner också så att det blir ännu bättre då. Men de är så ruggigt trygga i sig själva liksom. Och jag tror att det smittar av sig på spelarna liksom. Att de här unga nya som kommer, jag tror de älskar att vara där liksom. Istället för att man har hört skräckupplevelser då när Pia var tränare och sådana saker. Så jag tror de älskar att åka till de här samlingarna för att de är så stabila liksom. Ett bra ledarteam liksom. Mm. Mm. Och ja, det blir jävligt spännande. Vi ser det Japan fredag. Mm. Och Japan är ju starka. Ja. De gjorde ju oss en stor tjänst genom att städa av Norge. Mm. På ett ganska bra sätt. Den älskade man. Och där blir det kanske lättare att knoppa in hörnor också. Ja, du tänker på att de är inte så långa här. Ja, men USA var ju, deras målvakt var ju riktigt bra på att kliva ut och boxa. Det har inte varit så många som har behärskat det under det här mästerskapet. Nej. Men nu kanske vi kan få användning av det där igen. Så Magdalena Erikssons straff. Mm. Den satt ju... Och Bennison också. Ja, den var cool. Och dra en referens till VM-slutspelet då, 94. Det är ju Rolle Nilsson som drog en sån straff också. Du vet att man bara mörsar in Lundar och skjuter. Ja. och jag fattar egentligen inte när man ser rätt många straffar. Det här måste du ha surrat om med spelare också. Alltså att man inte bara alltid går ifrån skjuta högt. Alltså varför skjuter man inte alltid högt? Nej. Målvakten når aldrig den bollen.
Det är... Du vet inte, du som målvakt säkert, men jag tänkte alltid att man skulle försöka få ner satsen så mycket som möjligt utan att det blir onödigt kort. Och sen är det bara att passa in den i hörnet. Det är omöjligt för en målvakt att hinna ner i ett hörn på en boll som går efter backen. Så bara slå en bredsida. Alltså träna på liksom, avståndet där. För ju längre sats, desto mer är det ju att man kan ta ett frånskjut idag så man kommer dit ut. Men ju kortare sats, man behöver inte ha Sokrates för det blir ju liksom... Nej, den var ändå för sig jävligt, för... men ändå mäktig. Den var ju mäktig. Men den blir för kort liksom. Ja, ja, wow. Det är svårt att kontrollera passningen, men att bara slå in en passning i ett hörn typ på det här avståndet, det är ju enkelt egentligen. Men det är det mentala som kommer också. Men att träna på avståndet tror jag, liksom ger inte målvakten chansen att kunna chansa åt ett håll liksom. Eller Panenken. Har en svensk någonsin gjort en Panenka? Nej, det tror jag inte. Inte med flit. Nej, exakt. Du fan. Det var jävligt roligt. De har inte meningen. Det var en pappenslag som gör det på träningen, fast de vet inte om det egentligen. En underlagsfråga. Ja. Men jag tänkte angående att svenska laget är så dåliga på gris och sånt där. Jag tyckte Mosovic vann ju den kampen stenhårt. Jag såg flera vinklar från publiken när de filmade ner hur hon stod och jävlades med den amerikanska målvakten och med domaren och fördröjde och var sen fram till slantsingling och sidval och sånt där. Mm. Sånt där tror jag är svinbra. Hon räddar ingen straff, men de missar ju mål. Mm. Hon lyckas ju fördröja och sånt där. Det är viktigt. Ja, men jag tycker... Det är lång väg att gå från halva plan ju. Ja. Och då möter en målvakt som kanske står och flinar och håller i bollen och ska ge och missar inte nu och sådär. Ja. Så det blir tusen tankar på en. Man såg ju på dem helt röda i ansiktet typ att de, alltså så där brukar inte USA se ut alltså. Nej. Det var ju riktiga nervrak som kom fram liksom. Det som du säger, det där spelar ju roll såklart liksom. Var inte någon amerikanska som ryckte sönder sina handskar för att Hope Solo. Hope Solo var det. Mm. Men då var det ju Lisa Dahlqvist som satte dit den ändå ju. Ja, liksom, just det går ju att hålla på sådär. Sen är det ju såhär, om nu kommer ju halva Sverige skrika Robin att du är ett svin som tänker att man ska fuska och sådär. Men det är ingen fusk. Det är ingen fusk. Det är bara att man utnyttjar situationen liksom. Men visst var de ska göra om reglerna nu att målvakten inte får gå ut och syka. De gjorde det. Ja. Alltså, eller hur? Och det var det. Du var efter Martinez. Ja, den heter precis. Martinez-regeln eller något sånt där. Men det finns väl inom gränserna fortfarande. Du får inte gå ut och, jag vet inte, du får inte stå babbla med skytten. Det är väl sådana saker du inte får göra. Alltså, men det är det som är så konstigt. Alltså, vet så här, det har ju förekommit i alla år. Det känns som att allting städas av och skalas av tills det blir mer och mer likt ett jävla PlayStation-match liksom, där det inte sägs någonting och alltså vet, ingenting än. Likadant det där, om målvakten flaxar fram och tillbaka på linjen, varför får de inte göra det? Alltså det blir inte bättre för målvakten om den står och Dudek. Ja, men det... Jo, men han var ju framme vid mitt liv. Så bakom bollen. Sen kan jag fatta att man kanske inte får springa ut mot skytten när de ska ta straffen. Men att de får röra på sig, det är ju bara löjligt liksom. En fot får du ha på linjen nu, men du får ju ta en andra fot och får ju vara framför linjen. Mm. Ja, jo men alltså det är ju... Ja, det man blivit... tränar på nu David, det är att man... Går ut med foten som att du ska slänga till exempel åt höger. Då sätter du ju högerfoten liksom åt höger. Mm. Och så slänger man så åt vänster. För att de här som tittar på dig när de ska lägga den så ser de att du har din fot där. Då ska det omöjligt kunna gå och slänga sig åt andra hållet. Så det håller de på att träna på nu. Isättningen med fötterna för att lura skyttarna liksom. Spännande. Alltså jag har aldrig snuddat på den här nivån överhuvudtaget. Men det var ju mycket på spel här. Och Rapinoe vet ju att om hon åker ut där så är hennes karriär slut. Det har hon ju bestämt innan. Och som Maxen säger, det är anspänning och det är mycket. Det är en seger situation. Ja. I princip. Ja. Och sen så, hon flinar ju efteråt. Och jättemånga är så här, hon tar inte det här på allvar. Det måste väl vara tvärtom att hon är knäckt. Ja. Ja, hon är knäckt. Alltså att gå in där och berätta för henne hur hon ska reagera i den situationen. Nej, no. Det är ju bakstarkt tycker jag. Ja. Men hon tänkte på Donald Trump. Han satt och drack champagne när hon sköt över eller? Och liksom alla kamper hon har tagit om att de ska lika betalt som killar. Ah. Jag har vunnit 4 SM eller VM och 4 OS och sådär. Och så bränner hon av alla. Ah. Alltså då hon fattar ju att alla som är emot henne. Ah, exakt. Det är deras största, liksom stund ju. Mm. Så hon vet ju att liksom, hopp, där röker jag liksom. Alltså så. Mm. Det är ju det som händer. Och så blir det så här nervöst flinande för att de vet att nu är hon helt rökt. Liksom. Mm.
Nej, men jag känner ingenting för att hon missade mot Sverige. Nej, alltså, det är inte så jag hejar. Nej, det är bra. Det är jag, för det var ju viktigt för Sverige. Då vann ju Sverige. Så ja. Jag tyckte det var skönt. Ja, det var jävligt bra. Du, innan vi släpper dig då, vad tror du om kvällens heta fighter då? I Allsvenskan. Ja, hjälp mig. Jag har ju bara fokus på jag ska göra. Ja, men inte Varberg-Mjällby också va? Kan jo, det var Malmö-Halmstad. Och Malmö-Halmstad. Ja, Malmö-Halmstad blir 4-0. Och Varberg-Mjällby är en riktig rysarmatch faktiskt. För att det är ju... Varberg har ju fått tillbaka spelglädjen. De är liksom livsfarliga tycker jag. Samtidigt som jag tycker Mjällby är ett bättre lag så är det liksom... Det där är en farlig match och... Det är säkert storm och blåst och allting där. Det är ju en bra dag i Varberg. Så att det där kommer ju bli ett kryss. Mm. Ja, vad härligt. Och din match då? Ja, det luktar kryss också tycker jag. Mm. Mm. Spännande. Båda är rätt så nöjda med det. Det går en omgång. Man har tagit in någon poäng och sådär. Så det gäller att komma till 31 poäng. Och om man tänker så. Tänk dig då David. De har 13 poäng i Göteborg. Mm. De ska ta 18. De ska alltså vinna 6 av 13 matcher. Tror du att de gör det? Nej, inte en chans. Då tippar du att Göteborg kommer bli en av de tre lagen där nere i botten? Jag är inte så säker på att Degerfors och Sirius heller tar så mycket poäng som krävs för 31 poäng. Nej, spännande. Det kommer bli jättejobbigt för att när man tänker så mentalt att vi måste vinna 6 av 13 när du har vunnit 2 på 17. Mm. Ja, det är en jävla uppgift eller uppförsbacke där, men det känns ju som att det har vi sagt flera gånger tidigare att Göteborg har varit på gång. Nu har de ju fått in lite spelare. Jag tycker att Jens Asko ändå har gjort vissa förändringar i laget att det ser faktiskt bättre ut nu än vad det gjort på ett tag. Kanske mer speed med när de kört med, inte haft Marcus Berg från start. Sen är väl jag uppfattningen att jag tycker att en sån bra spelare ska spela. Man bör ha honom på plan. Men... Säg inte det till Fabbe, du vet han är lagkapten och ska han hälsa på bänken. Det är det bästa. Ja, jag fattar. Och välja de vann väl senast eller? De har vunnit 2 matcher, de vann senast. Gustav före Marcus Berg, det är ju no-brainer. Alltså, det skulle jag aldrig göra, det kan jag säga direkt. Nej, men de behöver ju ha speed och fart någonstans på plan där framme. Ja, men det kan du ha på andra ställen. Mm. Men jag tror som oftast brukar jag vara överens. Jag ska se den här matchen Norrköping mot Göteborg. Och såklart så med tanke på mitt lags kräftgång denna säsong så känner man sig inte alls säker på någonting. Jag hoppas att BP kanske fortsätter att falla. Ja, men det som är David också som vi har pratat om förut är ju så här. Det kommer alltid vara kul att möta Blåvitt och AIK hela liksom säsongen. Oavsett det är bra bortafölje, det är bra hemmafölje. När vi sett det som såg ut igår, regn, kallt som fan i Kalmar, blött och jävligt. Att då åka och möta till exempel Degerfors, Varberg, Mjällby, Sirius kommer inte vara lika kul som att möta AIK och Blåvitt. Så AIK och Blåvitt kommer få liksom tuffa matcher hela tiden. För inget där någon åker dit och bara... Ja, men det är AIK eller ja, det är Blåvitt. Typ. Men det kommer Degerfors de här få. Och då kommer de helt plötsligt vinna en match när vi inte tror att vad fan vann de den här matchen? Typ. Och det tror jag är ett superstressmoment för AIK i Göteborg. För att de här lagarna kommer vinna så, liksom, så, någon konstig match här och där. Det kommer inte i Göteborg och AIK på samma sätt få en gratis match. Det händer inte. Nej. Härligt. Tusen tack för den här morgonen. Vi ska kolla in dig när du kliver in i Discovery-studion med dina glasögon, din fina kostym och ditt vaxade hår. Mm. Med stort börjar intresse. Få slips nu, har ni sett det eller? Jag har noterat att du har slips på dig. En fin slips får jag ändå säga. Du har en bra dag i Norrköping och ta det lugnt på det är ju stadskalas tror jag. Stadsfest. Jag tror det. Har du meld kvar nu? Nej. Du tänker att det brann?
Ja, det slutade väl brinna, tror jag. Jag älskar man lade ner i alla fall i veckan, tror jag. Ja. Den där förra. Ja, någon gång så slutar det alltid brinna. All right, tack så mycket. Sin näst sista spelning, Robin, var ju i Norrköping. Och den sista var väl i Stockholm. Aha, det var så pass. Ja. Allt i Stockholm. Och den tredje sista i Örebro. Ja. Den sista kom vara i Rynning. Ja. På en tomt i hemma hos Alex. Jag fyllde, all right. Jag fyllde 53 uppan. Vad sa du att? Jag fyllde 53 så jag köpte eldkvarn till trädgården. Nu hackade han. Jag tror att han berättade att han fyllde 53. Ja. Och han hade eldkvarn i trädgården. Ja. Och köpte en eldkvarn. En liten blygdöv bara. Fucking grej. Ja, hej då. Antingen så hade han börjat tuta på under samtalet eller så var det dålig uppkoppling. Ja, det var ett lögnfilter som gick på. Ja. Nu ska vi ska fortsätta prata med kunniga fotbollsmänniskor. Nu ska vi ta oss ner till fina Kalmar och en av allsvenskans trevligaste tränare som har nu bott snart i 8 månader nere i Kalmar. Och de blev utslagna ur Europa Conference League-kvalet i Yerevan i torsdags. Reguljärflyg hem och AIK på guldfågen igår söndag. Med stormen Hans på väg in så blev det 1-1 i den matchen. Men i Småland är man envis och vi på fotbollsmorgon vet att det kan smitta av... att det kan smitta av den kroppskakeälskande tränaren Henrik Jensen som kommer, eller han kommer få Kalmar på rätt köl igen när som helst. God morgon, välkommen till fotbollsmorgon Henrik Jensen, hur är läget med dig? God morgon. Tack, det är mycket, mycket bra. Så vi har haft en lite lång natt. Jag kollade på matchen, vi ser sån, men sån är det alltid efter match. Så, men det är mycket bra. Låt oss innan vi går in på det fotbollsmässiga vill jag även då prata med er här. Henrik flyttade ju då till Kalmar när det var kallt och sådär ute och folk inte hade semester, de arbetade. Och sen så kom ju sommaren och Kalmar är ju den bästa sommarstaden kanske i Sverige. Då började folk sitta ute på balkongerna och dricka öl. Och då började de prata med dig, Henrik, eller hur? Då blev de vänliga med lite bira innanför kroppen. Så nu kan du inte, kan du inte sitta ute på balkongen längre, för nu ska alla prata Kalmar. Nej, det är riktigt. Så det tog lite tid innan jag fick hils på mina grannar, eller den fick hils på mig. Men när det kom lite öl i glaset så blev det lite lättare. Så. Ja. Tjena, Henrik! Smör med dig. Det är en hur fin stad som helst då, här på sommaren. Det är mycket liv i stan. Ja, så det, men det är inte mycket. Jag är på stan, det ska jag ärligt säga. Det har varit otroligt med aktivitet med matcher och träningar och förberedelser den sista månaden här. Så det är inte mycket jag har varit runt, men det har varit roligt nog. Det man kan alltså som utifrån betraktare och kolla på ditt Kalmar så är det ju såklart problemet med skapa stora målchanser och att jag upplever att ni väldigt ofta hamnar liksom nere vid hörnflaggor när ni går till anfall och kanske inte blir så spetsiga. Hur stort fokus har du lagt på liksom att försöka liksom adressera det? Det har vi tränat mycket och har fortfarande stor fokus på att vi kan skapa ännu fler stora målchanser. Vi har ju ganska bra kontroll i de flesta matcherna. Vi är det laget med mest possession i Allsvenskan förutom Malmö FF. Så vi har ju bollen mycket, vi har mycket kontroll. Och så handlar det om att vi kan bli, som du säger, ännu mer spetsiga. Om vi kollar på matchen, inte matchen igår, men de 5 föregående matcher, där vinner vi på expected goals. Så der er faktisk, vi er faktisk bøjet at skabe flere målchancer, men nu handler det også om, at vi sætter dem. Under våren var vi veldig kliniske og bare på at sætte målchancerne. Og nu er det vel lidt tværtom, at vi faktisk har skabt lidt flere målchancer, men endte været lige at bare på at sætte dem. IFK Göteborg borte, Hammarby borte, skaber vi jo store målchancer, men gør ikke mål. Og det er jo skillnaden i fodbold. Mm. Jeg tykte, at det var lidt mere direkte i går i visse afseende af matchen, end hvad jeg sætter tidligere. Mm. Ja, det var vi. Og tycker vi hittade en
en balans kanske för direkt också i någon situation. Och vi kunde ha haft lite mer tålamod, som jag tycker faktiskt AIK öppnade upp för ytterst, speciellt på att vi kunde ha spelvänt lite mer på offensiv planhåll och dragit ut dem lite mer, men vi blev kanske lite för spetsiga. Men också i situationen var det faktiskt så bra ut, och vi faktiskt attackerat AIK och vi fick gjort det okomfortabelt för dem. Både hvor vi spillede ind imellem dem, men også fik spillet bakom dem iblandt. Men specielt de andre heller ikke, kunne vi have haft lidt mere tålamod, tror jeg ville have set gjort matchspillet endnu bedre for os. Men ja, lidt mere de rigtige år, absolut. När, alltså, nu har du varit nästan en hel säsong, får man ändå säga. Det är 13 eller 12 matcher kvar den här omgången. Men, eller, hur lång tid tar det innan vi verkligen ser fullt ut att det är liksom din prägel på laget? För än så länge så sitter du med spelare som mångt och mycket ändå värvades in till den föregående tränaren. Så hur begränsad är du givet att du inte har exakt de spelarna du önskar för att spela det spelet du kanske vill spela? Nej, jag känner mig inte begränsad. Jag är väldigt, väldigt nöjd med den spelargruppen vi har. Jag tycker att vi tar steg dag för dag och utvecklar oss. Jag tycker att man ser momenter i spelet, hvor vi ser ut som det lokker, det er, men har vi skal se ut. Vi spiller med høj intensitet, vi presser modstanderen, vi er attrakerende, når vi har bolden, men kan også have stor kontrol i matcherne. Så handler det om at sætte 90 minutter til sammen. Der har vi lykkes i nogle enkle matcher med at gøre det. Norrköping hjemme til eksempel, hvor vi lykkes ganske over lange perioder i matchen, men vi kan fortfarande blive mye bedre, og fremfor alt have en større stabilitet over 90 minutter med det, vi gerne vil. Og så er der nogle biter, hvor vi heller ikke er lykkes, og specielt på offensiv faster til eksempel, har vi bare gjort to mål, et på frispark i siden, og så en straf. Der kunne vi også have skabt endnu flere målchancer på det sættet, på et lettere sæt. Og der sorgte vi nogle målchancer, nogle mål, specielt i den del af spillet, som også kunne hjælpe os. Jeg er lidt interesseret over at høre, hvor du jobber med Rajovic nu. Han rivstartede i sæsonen, gjorde en masse mål. Nu har han gjort lite färre mål på sistone. Hur jobbar du som tränare för att få igång honom och hur är hans självförtroende idag? Alltså, jag har ju jobbat som jag gör med alla spelarna. Jag går ut på fältet och jobbar med dem. Coachar dem, hjälper dem. Men jag gör många mål under vården, absolut. Der handler det vel om, at han holdt sig på sporet, at han fortfarande gør de rigtige sakerne. Og nu er det det samme, det handler om nu. Nu kan vi tage de matchene mod Göteborg og Hammarby igen, hvor han jo har store målchancer i matchen. Og faktisk skabt her efter i høsten, og faktisk kan han have skabt endnu flere målchancer, end det han havde under vorten. Men under vorten, der satte han jo bare utroligt klinisk. Det, som var bra i Pjønkyld i Armenien, det var jo faktisk, at Miletza fik gjort mål. Mm. Altså, det var bra for honom, og det var bra for Lokket, for vi ved, at han kommer og gør mål. Han er en spiller, som altid kommer til målchancer, og han har så bra afslut med både høg og venstre og med høvet, så han kommer og gør mål igen. Og det hænder jo for anfælderne, ja, det kommer lidt i perioder iblandt, altså, og det er det, som jeg lidt tager ind i nu. Og det, ja. Vi tilsammen med Lokket, der kommer han på, ja, ind i målform igen, det er helt overtygget om. Igår när ni så att säga hade matchen så kom det här avbrottet med att de började tända, den här röken kom in. Vad var dina tankar och känslor runt det? Ja, alltså min tanke var först och främst att det är otroligt häftig stämning på arenan. Alltså kanske det bästa jag varit med om på hemmaplan. Vår supporter var outstanding i matchen och hjälpte verkligen laget framåt. Så det er klart, så kommer det her afbrudtet med en ganske ulykkelig timing. Og vi har bra kontrol der, vi har stor momentum. Vi har et afslut fra Jakob Prinsgaard, vi har indlæg fra Dorvid, og sådan. Altså, vi har stor tryk mod deres mål, vi har faste situationer. Og så kommer afbrudtet præcis der. Og så efter afbrudtet, der får AIK jo momentum i matchen og gør mål også. Så timing var ulykkelig præcis der, men stemningen på matchen i går var fantastisk, og som jeg sagde, kanskje det bedste, jeg har været med om på hjemmeplan. Vad härligt att du vill vara med oss den här morgonen. Det är ju, men det låter ju nästan nu som att Kalmar går på knäna, men Nej. Ni ligger femma i Allsvenskan.
Vad känner du liksom, där ni befinner er? Känner du att det är rimligt eller bör ni, känner att ja, men vi borde ha tagit lite fler poäng? Hittar du matcher där du känner att vi kanske borde leda ännu närmare toppen, eller hur går dina tankar? Som fotbollstränare tänker man alltid att vi kan ta fler poäng. Alltså AIK borta, var vi leder 1-0 med 10 minuter kvar och har 3-4 stora målchanser. Tycker att vi skulle ha tagit 3 poäng. Sirius hemma, ska vi hålla den i 10 sekunder mer så får vi 3 poäng. Malmö borta skulle vi ha tagit en poäng, tycker jag. Så, alltså man kan alltid hitta. Men där är säkert också matcher hvor vi kunde ha tappat poäng. Så det är inte det jag koncentrerar mig så mycket om. Alltså, förutsättningarna i Kalmar är ju till topp 10. Och det är det vår mål är. Vi ska utveckla vår spelsätt. Vi ska in unga spelare. Igår fick vi Kevin Jensen in i startelvan för första gången. Vi har Jakob Trenskov med. Vi har Johan Karlsson som utvecklar sig bra i en ny position. Arash som har kommit in och spelat mer och mer. Ronny Jansson. Unga spelare som utvecklar sig på ett bra sätt. Det är en väldigt viktig del av vår strategi. Samtidigt med att vi ska prestera och utveckla vår spelsätt. Så att vi är femma just nu, det är otroligt starkt och otroligt bra. Men vårt mål det är att vi ska vara i topp 10 och en stabil allsvenskan klubb och förening. Så det är vårt mål. Vad kände du kring utvisningen då? De två gula kort på 4 sekunder. Alltså, då kommer det till... Det kommer att vara som om jag gråter nu. Det gör jag kanske också lite. Men jag ska säga, det har varit igenom den sista månaden här. Alltså man tror ju inte på det. Alltså röda kort, mål för motsatt planhåll var prillmål. Carlén som skjuter bollen upp i krysset mot oss för 25 meter. Alltså jag tycker att det hände så mycket sjuka grejer. Så att det hände igår att vi fick två gula kort i samma situation. Det var väl det sista. Det var väl det sista vi saknade på det här fotbollslaget. Jag tycker naturligtvis ska Robert inte sparka bort bollen efteråt, för så är det klart i regelboken där kan man få två gula kort. Det är inte många gånger man ser det. Vanligtvis så har domaren lite fingerspitsgefühl, så ger han ett gult kort och så stänger och så är matchen slut och så är alla nöjda. Här där vill jag ge två gula kort, och jag tycker det är i regelboken säger det, men det fingerspitsgefühl, så har han kanske inte i det gula. Och vi fick också en böte på att vara 12 sekunder försenat. 12 sekunder. Alltså, så om du kan ju gå i regelbogen och så är det ju korrekt, men jag tycker lite mer fingerspitsgefühl kanske. Skällde du ut honom efter matchen? Nej, det är inte. Det är min stil. Domaren gör det bästa de kan. Och, så, eller tänker du på Robert? Ja, eller skäller ut någon. Någon på en balkong på vägen. Ja, det är någon hjälp på balkongen där. Håll din käft med dig. Exakt. Nej. Jag ser, domaren gör det bästa de kan. Och som jag säger, regelboken säger det är gul. Så det är ingen fel på domaren. Jag säger bara, för mig där ska en dommer vara så lite i centrum som möjligt. Spelarna ska vara i centrum. Det är ett spel för spelarna och supporterna. Inte för dommarna, inte för tränarna. Alltså, det vi ska bort från. Och jag tycker han sätter sig själv i centrum. Och det vill jag, om jeg var dommer, havde jeg inte gjort det. Så kan jeg sige. Men han følger reglerne. Og jeg tycker ytterligere det, han dømte faktisk en mormatch. Ja, vad härligt. Du, tusen tack för den här morgonen. Vår favorit, en av våra favoriter, kanske min favorit då, tränare i Allsvenskan. Topp 16. Topp 16. Topp 16 i Sverige. Topp 16. Det är bra. Ja. Härligt. Tusen tack för idag. Tack. Ha det bra. Ja. Vi är alldeles strax tillbaka och då ska vi ta ett snack med min, ja, det är faktiskt topp 1 människor. Myggan som är tillbaka. Missa inga VM-matcher. Boka landslagets wake-up service. Ha ha.
Då är vi tillbaka i fotbollsmorgon. David Fjäll heter jag. Fabian Ahlstrand sitter här. Robin Berglund är med oss. Mm-hmm. Vackrare och starkare än på länge. Och Myggan. Tjena. Hur var helgen? Ja, jättebra. Super. Ja, är du tillbaka nu från Gotland för gott? Ja. Eller ska du tillbaka ner igen? Nej, alltså nu börjar ju medeltidsveckan som jag här igen förut. Så det är stay the... Ja. Någon gång skulle det vara jävligt kul att åka ner med Myggan på medeltidsveckan. Ja. Vad skulle du klä ut det till om du var med pistol mot huvudet? Uff, ingen aning. Någon sån här fångvaktare med en sån stenkula. Kan jag tänka alltså med. Man kan klappa till folk som kommer för nära. Klassiskt vapen som är farligare för en själv än för andra. Det. Som nunchakas. Recoilen kommer att slå mig. Det är en kort vecka. Men precis, är den poppis den här medeltidsveckan? Alltså jag vet att de fipplar runt och tog betalt för att komma in på den. Och det blev ett jäkla liv. För att idén tror jag att det var bättre än att vara gratis. Man kunde gå in på det området. Det var typ 200 spänn att komma in. Och sen 75 spänn för sig medeltidspannkakor. Så att folk var lite sura på det. Ja. Kanske något för fotbollsmorgon nästa år. Mm. Att sända därifrån. Ja, det är jobbigt att folk tar lite på allvar. Jag känner folk som bor precis vid muren, insidan. Mm. Och då sover ju folk och gör sin toalett i deras trädgård där. Ja, de vill ju leva medeltids... Alltså, nej, i Europa. De sover inte på hotell. Så att, en familj jag känner, de tycker det är väldigt jobbigt den här veckan. För att de hittar folk i trädgård varje morgon. Sitter de björnar i trädgård. Det var gjorde på medeltiden. Skyller på temat. Ni var fulla för att uppsöka en klosett. All right. Det är Oddset, va? Exakt så. Som rullar denna måndag. Mm. Som vi gör i samarbete med Svenska Spel, Sport och Casino AB. Där åldersgränsen är 18 bast. Och om man har problem så finns stödlinjen.se. Och du landar in i Norrping första matchen. Ja, precis så. Kamratmötet. Kamratmötet. Ja. Göteborg har ju vunnit två matcher i varje fall. Ja. Och det har ju varit, förra matchen var ju till exempel hyllat. Jag tyckte ju att det var även en blind höna faktiskt. För att de där första målet, alltså ja, det var, de gör ju inte mål helt enkelt. Det tror. Och nu är Nyman tillbaka i Norrköping. Så jag tror vi är 1-0 på ett regnigt Carport Arena. Mm. Platinum. Ja. Tänker inte. Nej, jag fattar. Lära mig det. Nej, inte heller. Vi säger parken. Vi säger parken. Ja, verkligen. Ja. Härliga parken. Ja. Så jag tror Norrköping vinner knappt, men de vinner för Göteborg är klappkassa och det kommer bli skitjobbigt för dem, för i nästa match kommer ju mitt lag Varberg. Ja. Jag tror de kommer vinna 2-1 idag. Jesus. Mm. Mot Elfsborg eller mot Varberg. Ja. Nej, men jag båda lagen är mål tror jag. Jag tror 1-1 inte är ett dumt spel. Men däremot så tror jag att Varberg kommer ta poäng nu framåt. De spelar ju, har ni tänkt på att de spelar, apropå att man ska spela tufft och hårt, de spelar ganska fult. Oh. Ruskigt fult. Eller hur? Ja. Jag gillar det. Mm, vill klara dem. Nej men Varberg. Mm. Och underskattar nu varje match fram till slutet, vilket kommer att gynna dem något oerhört tror jag. För jag tror inte att folk påkopplar emot att det kommer smälla sig något helvete när man möter. Och det kan vara liksom första minuten så är det typ med orange färgat kort som borde hållas upp. Ja, men jag, så blir man inte så tidigt så domaren bara, men du tar lite lugnt nu framöver. Men då har de liksom redan börjat med sitt. Det tränarbytet har gett effekt alltså. Det var ju, jag tycker det ser mycket bättre ut. Vad får man för på ettan? Kan det vara nästan 380 eller någonting? Ja, den var du kände där eller? Ja, nej, men jag tror att det kan bli, vänta tills kväll. Det här vädret känns lite stökigt bara. Vi ska avvakta. Visst kan man spela på utvisning också, eller? Självklart. Ja. Det, grejen är att de, många gula kort tror jag på, men de har ju viss förmåga att liksom hela tiden vara på rätt sida av utvisning. Det kommer vi vända för det senare. Ja. De och Elfsborg är bra på det. Mm. Ja, men ja, precis. Elfsborg spelar nästan fulare då. Ja, det ska men jag gillar ju det. Alltså, de är väldigt bra. Men Varberg känns mer oprovocerat fula i vissa situationer. Mm. Att det bara de är lite klumpiga. Ja, men Elfsborg är ju fula, alltså taktiskt fula. Alltså, vi måste få stoppa den här spelvändningen. Exakt. Kostar vad det kostar vill. Ja, nej, men jag gillar det. Jag är inte emot det. Nej, nej, för fan. Så då har vi sista matchen då. Då har vi Andreas Alm och Boje Turay och grabbarna. Ja, de vinner inte mycket va? Fyra pinnar kul. Sista minuten. Målborg Brömbro såg borta i förra matchen och sånt. Så att, viktigt för grabbarna. Ja. Viborg har börjat med en pinne med två matcher och de vinner inte idag heller. Jag tycker, den mätten känns nästan favoriten i de här tre matcherna. Trots högst odds. Mm. Vad härligt. Och det ger 9,50. Ja.
Eftersom vi började en timme senare idag, jag tror det var 7, ja. Så var det ju Rapport och Nyhetsmorgon. Och nu har ju priserna gått upp ännu mer på mat. Så jag tänkte på lunchen, det lär jag säkert öka. Ah, jag det 20% på chokladdryck och allt möjligt, lärde jag mig. Ja, så att det måste jag bara lägga in 15 kronor. Mm. Ja, men jag håller mig på min 10, får någonting för 95 kronor. Det blir inte högre odds kan jag säga. Nej, det är, här är något taket. Jag fattar. Ja. Fattar. All right, där har vi det. Och det finns ju på dob.1/oddset eller det här QR-koden som läggs ut nu. Kan den fotas och kan rygga myggan. Bra, det funkar nu alltså. Det vet jag inte. Suveränt, då verkar man. Nu är semestern över. Ja, nu är den. Nu är den över. När QR-koden funkar, då är semestern över. Så är det, Robin. Var det något av er som såg Community Shield, matchen igår. De är på helgetrippen, jag röker på den och AIK, så det är City AIK. Ja, väldigt nära. Lite stopp ut på båda två. Så. Ja. Fan, vad Arsenal inte förtjänade det. Ja, verkligen. Vilket är riktigt så skitmål i sista slutsekunderna. Mm. Jag satt och lyssnade på, eller satt och kollade via ITV. Och de berättar då att rätt många av de här förändringarna då inför årets Premier League-säsong som jag tänkte vi skulle botanisera lite grann i. Mm. Dels så är det ju tilläggstiden. De så här, gets used to it. Det är så här det kommer vara nu. Alltså 8, 12. Mm. Alltså, ja, det är championship i lördags när det var liksom tvåsiffrigt på alla arenor. Ja, alltså, VM där blev försök. Eller ja, försökprojektet och, för det. Ja, och där då Premier League såklart anammar det. Den andra grejen är ju där om man sparkar bort bollen så är det gult kort direkt. Alltså om du mer eller mindre nuddar bollen eller tar på bollen efter avblåsning så håller de upp det gula kortet. Vad känner ni kring det? Det känns som att de skapar problem. Mm. Det är bara min spontana grej. Men vad tänker ni kring det hela? Jag tror att de kommer backa på mycket av det här. Ja. Jag tror det kommer vara en prövotid. Jag kommer ihåg det här straffåret när jag straffar varje Premier League-match. Mm. Så känns det ju nu igen. Mm. Och sen i november när de satte det sig. Så att som spelare tänker jag att kort och sena mål är ju jättebra spel. Ja. Fram till 1 november. Sen kommer det ju vara långsamt tror jag liksom, sätta sig och bli normalt igen. Ja. Men och något som då är de ingen, trots VAR och allt möjligt som finns, som de inte håller på. Och det är ju med målvakten och de här 6 sekunderna. Mm. Men allting annat håller på med så kan en målvakt ligga i 30 sekunder. Att den regeln... Och ingenting händer. Nej, ingenting händer. Och det blir liksom så här, ja, snart varnar jag dig. Alltså, men blås av då. Mm. Där, om ni tar för allt nitiskt och de kommer på nya grejer. Men just den kan de släppa på hur länge som helst. Mm. Exakt. Jättekonstigt. Och de varnar med att varna först i 85:e. Ja. Och inte från match med 15. Nej. Och det är obegripligt. Mm. Ja, men varför håller, alltså, varför finns den regeln om de totalt skiter i den hela för tiden? Det hade varit, om de fick ett andra gult så är det så förödande för matchen om alla byten är gjorda och sånt där. Det måste vara det som är anledningen. De är rädda att hamna i centrum som han pratar om. Ja, men kanske det. Men jag tänker så här att det är så uppenbart när det tar... Alltså vissa matcher, och sen att man då håller på ett lag som ligger under. Och så ser man, då brukar jag liksom hänfalla till att sitta och kolla tiden. Alltså det är ju ganska ofta, regel är så här 20 sekunder. Alltså det är ju inte så att det blev 8 sekunder innan de blev, utan det är ju sjukt mycket längre. Det är så jävla frustrerande. Ja, men då får du de här i dina 12 tilläggsminuter. Jag tycker att båda de här är svinbra. Alltså om det innebär att det beivrar att sparka bort bollen, vilket gör att spelet... hålls igång. Mm. Det är väl svinbra. Ja, nej, men, jag tycker i grunden och i handbollen har man lärt sig att avblåsning, man bara släpper bollen därifrån. Det är klart att det ska funka. Mm. Och i grunden är jag för mer, jag tyckte det var rätt mysigt i VM med de här långa tilläggstiden eller stopptiden som de kallas för. Man är inget bättre för sig. Nej, eller hur? Då kan matchen lika väl fortsätta 10 minuter till. Men och att det blir rimligt så många avbrott som det ändå blir och att man lägger på. Nej, men exakt, för i grunden så är att det är så lågt antal minuter bollen är spel i Premier League. Mm. Och det sämsta matchen var typ Arsenal Brentford någonting när det var typ 50 minuter. Mm. Så att det är ju rimligt som Robin säger. Ja. Det är en bra det är ändå inte nosar på hur mycket det skulle ha varit. Nej, det hade varit 30 minuter. Långt, det är fortfarande 40 minuter kort. Ja, exakt. Så att, Jesus, vad det stökigt det hade varit så här. Ja, så tar vi till dig 35 minuter till. Maj. Men jag tänker också så här, och att det ställer krav på fysiken lite grann för spelarna. För tidigare, en del har ju sagt så här, de så här extrema då har ju pratat om att vi tränar för att de ska kunna springa 120 minuter. Mm. Alltså någonting så. Men jag tror liksom att serielugn så kanske inte är det, utan det är mer när man kommer till slutspel så är det det de har tränat för. Men ponera nu att matcherna nästan alltid kommer vara 100 minuter, kanske plus. Att det är de där extra 10 minuterna liksom sett till 38 avgångar. 5 byten blir kvar. Det kommer inte försvinna.
Nej, nej, tyvärr. Tyvärr, så är den kvar. Vägtullarna i Stockholm. Ja, exakt. Pröva tiden. Ja, vi bygger dem för 10 nej. Miljarder och testar ett år. Sen kommer det kalibrerat, men i början kommer det vara väldigt känsliga minuter. Alltså det... Ja, ja, det tror jag. Och just som att som Stuart Baxter alltid brukar säga när du kollar på fotbollsmatch, ska kolla första 15 minuterna och sista 15 utav första halvlek. Och sen gör det samma sak i andra, för det är då matcherna börjar liksom... ja, det är då det händer någonting. Sen har de där mitten 15 där det brukar vara ganska idle, där de bara står och... Vad gör Stuart däremellan? Laga mat. Rörigt schema. Nej, men han har ju givetvis liksom kollat upp. Det är då de flesta målen faller. Liksom, så. Mm. Och då tänker jag, om de sista 15 blir sista 25-30. Mm. Apropå sena mål, saker som händer i slutet på matcher och sådana saker blir sjukt spännande att följa. Mm. Finns det pengar att tjäna? Ja. Åh, oh, fan. Du, vet vi ska göra nu? Vi ska ta oss till Gurkstan. Mm. Det vet inte han vad det betyder. Jo. Nej. Eller? Har du koll på det? Västerås. Ja, okej. Okay. Du visste det. Ja. Fan, du överraskar Fabbe. Jag vet. Det är härligt. Ja, ja. Ja. För med tränare Kalle Karlsson, gamla Eurotalk-panelisten... Jag har satt med många år. Mm. Vart på Aftonbladet och Expressen också som sportjournalist. I spetsen så går ju Västerås som tåget i Superettan. Och ser ut att tillsammans med Kiken. Mm. Also known as... Utsikten. Helt rätt. Snart har säkrat en väg till Allsvenskan 2024. Laget ligger just nu på samma poäng. Med samma målskillnad. Och för att fördjupa oss ännu mer i ett av årets succédag... Har vi med oss Västerås assistkung. Även Fabian Ahlstrands favoritspelare. Mm. Daniel Ask. Mm. Det här är stort för, tror, både Daniel och Fabbe. att få träffas denna tidiga morgon. God morgon och varmt välkommen till fotbollsmorgon, Daniel. Hur är läget i Västerås? God morgon, god morgon. Tack så mycket. Jag är inte i Västerås just nu. Så ingen koll på det. Men läget är bra. Var befinner du dig någonstans i världen? Jag är faktiskt i Skövde-trakterna. Min sambo är härifrån, så right. Jag tar tillfällig akt och stanna här när jag får chansen. Hur nära var det att det blev handboll för dig? Och det var väldigt långt ifrån. Aldrig testat, så väldigt långt ifrån. All right, det är fin sport. Vad säger du om säsongen? Och det är över förväntan, måste jag säga. Det kan inte bli bättre än vad det har varit hittills. Någonstans så hade vi den här självbilden av oss själva, att vi skulle kunna göra det så här pass bra, men att det skulle gå så här bra trodde vi nog ingen. Vi hade med Simon Johansson för några veckor sedan och han sa det att tidigt kunde man känna på laget att det är ett annat typ av lag och att det är spelare som vill vara i laget, att det är verkligen, man har fått in rätt karaktärer. Kan du som är relativt ny i laget, eller alltså kom i fjol, så här, känna samma sak om du jämför med till exempel fjolårets säsong? Jo, men det håller jag med om verkligen. Vi har ju fått behålla nästan alla spelare från förra året också. Och jag tror det är en stor del till att det har gått så bra, att vi kan jobba med samma liksom, spelare, spelsystem och liksom jobba vidare på det fina som vi gjorde på hösten förra året, som gjorde att vi höll oss kvar och klättrade ganska många placeringar i slutet. Du, vad gäller Kalle Karlsson så vet jag att Norling och Pense hade ju ett avsnitt där de gick igenom sättet som de spelar, att det är, de imponeras lite grann av liksom hur ni vill attackera matcherna. Hur speciellt är det att spela under Kalle Karlsson och det sättet som ni bedriver er fotboll? Nej, men det är inte så speciellt. Det är mer, det tar nog lite tid för att liksom bemästra sättet som han och vi vill spela på. Jag själv hade en ganska tuff första säsong där jag inte riktigt kom in i sättet som de ville att jag skulle spela på. Men jag tror när man får lite tid med dem och man lär känna dem som personer och hur de vill spela fotboll, så tror jag att man kommer in i det väldigt fint.
jag tror det är som i alla relationer när man liksom lär känna varandra så, så blir allting bättre. Och vi har fått till det väldigt bra här i Västerås. Vad är det som sticker ut då i deras filosofi som skiljer sig åt? Jag tror det enklaste svaret det är ju alltså man-man-spelet och ett högt försvarsspel med attackera så fort vi vinner bollen, vilja ha bollen så mycket som möjligt. Men framförallt så är det ju pressspelet och man-man-spelet som sticker ut skulle jag säga. Vad var det svårare med att anpassa sig till det för din del? Är det fysiken eller är det mer det taktiska liksom, att orka upprätthålla det sättet som Kalle vi spelar på? Det var nog en liten blandning av det mesta. Att jag kom till en ny stad, nya människor. Fick spela på lite olika positioner. Hittade liksom aldrig riktigt min roll som jag gjorde detta året. Jag spelade inte en enda match på den positionen som jag spelar nu förra året. Så det är väl mer att det har klaffat lite mer och de har hittat en roll för mig som passar mig väldigt bra. Utav alla dina assist, vilken minns du bäst? Oh, det var så. Men jag tror Östersund borta i, det var i 90 minuten tror jag, en hörna. Det var en skön känsla och när Freddy nickade in den. En match i taget, förlåt jag avbröt dig. Nej, du ska köra. Ja, jag avbröt honom, det var mig som skrev. En match i taget och bla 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 bla. Hur redo är ni för Allsvenskan? Och det är också en väldigt bra fråga, men redo är vi väl kanske inte riktigt så. Men sättet som vi spelar fotboll på och sättet som vi vill bedriva vår verksamhet tror jag vi är redo för Allsvenskan. Sen handlar det om hur mycket man kan behålla spelare, om man får in nytt material också såklart som behövs för att gå upp i Allsvenskan. Men om man kollar på BP så har ju de gjort det väldigt bra fram tills nu. Man får väl kolla lite på vad andra har gjort och krydda på lite med sitt eget och den biten. Vilka lag ser du helst åker ur Allsvenskan? Finns det några så här lag som du tycker sjukt illa om? Nej. Jo, men kom igen nu för fan. klart att du har ditt Bayern. Något lag som man vill... Den där jag har är att jag är ju från Malmö så det är väl... Det är väl egentligen dem jag har mest koll på. Okej, okay. Och då vill du att det ska fortsätta gå dåligt för Helsingborg, tänker jag. Ja, det kan man säga, men inte riktigt. Men, ja. Så roligt att prata med aktiva, för de vet inte om det kommer ett anbud sen. Liksom. Fan, du sa att vi skulle åka ur din jävel. Men du... Så här, nu kommer en jättekonstig fråga och jag tar inte ansvar för det, men vi har en i redaktionen som är uppvuxen i en kyrklig miljö och har ju då fastnat runt ditt namn, Daniel, som betyder Gud är min domare. Hur ser din relation till religion ut? Tror du på något större? Nej, alltså det gör jag nog inte så jag tror inte på någonting speciellt, men någonting tror jag, något större finns. Men jag är inte så här galet kristet eller något sånt. Nej, jag ska snart gå vidare på andra saker, men för att döda all myt om att något större finns så räcker det med att man träffar Fabbe. Så vet man att livet är, och människan är ganska platt. Men hur skrockfull är du då? Det är lite skulle jag säga. Jag har några saker som jag brukar göra innan match och såna här grejer. Speciellt på match då. Men det är inget som jag delar med mig av. Vad jag gör för någonting. Oj, då är det något riktigt sjukt. Ja, verkligen. Jag är nyfiken. Då kommer vi spekulera här och det får du stå ut med. Ja. Undrar om han är en av dem som egentligen borde vara på Gotland den här veckan. Förmodligen. Eller ligga inom... Äta saltat kött. Ja. Inga kalsonger. Björn ett dike. Ja. Men du, fan vad roligt. Utsikten är ju många som fascineras utav som kanske inte har spelat mot dem. Du har gjort det. Vad är det som gör dem så svårbemästrade? Nej, de är jobbiga att möta. De är ett steg framför alla i det här fysiska. Och lite, de spelar för lite fulare.
gör allt för att vinna lite. Men sen såklart har de väldigt bra spelare också. Och en, alltså många individuellt bra spelare. Och kan spela på många olika sätt. När vi mötte dem så var det mycket man-man. Och det bemästrade de också. Och sen kan de ligga lågt och göra det bra därifrån också. Så det är en blandning av bra spelare och att kunna spela på många olika sätt. Jag kikade den matchen. Det var ju en väldigt grinig match. De fick väl ett rött kort också. Men jag tyckte ni hanterade väldigt bra. Hur många raka segrar har ni nu? Och hur mycket bättre är ni nu än när ni började säsongen? Jag tror det var 7 raka igår. Och om man kollar på hur vi var i början av säsongen. Jag tror vi har blivit lite mer... vad säger man? Vi har fått ett mer självförtroende och vet att vi är bra. I början av säsongen så var det lite... så här, när kommer första förlusterna och när börjar liksom uppförsbacken? Men det har liksom aldrig kommit på det sättet. Så nu känns det som att vi vet att vi är ett riktigt bra lag och att det kommer bli riktigt svårt att vinna av oss. Jag förstår att man vill vinna och gå upp i Allsvenskan. Men finns det en dimension av att med det så kommer det komma in nya spelare och ske stora förändringar som kanske hämmar ens egen möjlighet till speltid eller ens vara kvar i truppen? Hur spekulerar man kring sånt? Det är inget alls som jag har tänkt på själv i alla fall. Det finns inte i min tankegång, om jag ska vara ärlig. Men det är väl sant? Alltså, även om det inte kommer drabba dig personligen så är det väl en realitet om man går upp en division? Jo, så är det. Så är det absolut. Men det är så fotbollsvärlden fungerar också lite. Så det är någonting man får stå ut med om det skulle bli så att man får stå vid sidan. Mm. Och du har ju koll på vilka som kommer få stå åt sidan nästa år när det har gått upp. Är det någonting du brukar säga till dem att passa på och njut nu för nästa år så blir det inte mycket spela och play? Nej, så äcklig är jag inte. Eller ärlig. Ja, nej, men härligt. Vi följer er noga. Jag tycker lite häftigt med VSK är ju i min värld. Liksom, de ska ju ligga där uppe. Bra bortamatch. Ja, visst. Arbete, visst. Mm. Lite tradition och så. Mm. Vore fint. Ja, men jag får tillbaka dem. Det är klart. Så, är det klart? Ja. Är det dem och kiken? Det tror jag. Det är klart efter att alltså, säga igår när Gais klappade ihop gång på gång mot Sundsvall och kryssade. Mm. Fyller den utblivna straffen? Alltså otroligt. Det är roligt att se. Ja, men jag känner ändå att det är lite, det är de här höstmatcherna och man vet inte vad som händer med skadeläge och så. Det kan gå ganska snabbt ändå. Men det ser onekligen överraskande ut och bra ut för båda två. Jag hade inte tippat det, ska jag säga, i toppen inför. Men jag såg ju såklart matchen i kuppen ni gjorde mot AIK eller hela gruppspelet där. Och blev sjukt impad över och tänkte så här, shit, är de så här bra? Men jag trodde nog inte att det skulle bli toppen i år riktigt i Superettan. Känner ni att det kom, liksom, eller bara i år var planerat liksom, att ta steget upp? Eller känner ni att det kommit ett år tidigare än planerat någonstans? Nej, det har kommit ganska sådär plötsligt att vi ligger där vi ligger. Jag tror vi hade en väldigt stor tro på oss själva, men sen samtidigt så är vi väl en klubb och lag med kanske inte de bästa förutsättningarna rent ekonomiskt och hela den biten för att ligga där vi ligger. Sen har man sett andra lag göra det också, så det är liksom inget som aldrig har hänt förr. Det är lite spännande att Daniel nämnde ekonomin. För att det har varit så ja, vad fan tog de vägen? Alltså det var ju katastrof innan. Och sen så kom ju alla Lindelöf-pengar in. Och då var ju allting klart. Mm. Så nu mår klubben bra. Liksom, fick in hur mycket pengar som helst. Och ganska snabbt efteråt så pratades det om att det är ekonomiska problem igen. Mm. Någon borde ju se över hur man... Alltså plus och minus. Ja. Vem fick pengarna? Kalle Karlsson. Snortät. Ja, han kostar mycket. Han gör det. Ja, svindyr. Men är det mycket fokus ifrån, märker ni från klubben att det är liksom, vi har inte råd, vi har dålig ekonomi. Är det mycket sånt snack? Nej, kanske inte mycket snack, men det är liksom man märker av att det liksom det finns inte de största resurserna som kanske andra lag
har liksom, med att kunna värva in på sommaren och de ger de högsta lönerna och den här biten. Men det känns som att det är en klubb som är på uppgång vad det gäller allt, verksamheten och fotbollsbiten också. Mm. Hur redo känner du dig för Allsvenskan då? Jag känner mig väldigt redo. Det har jag känt sedan jag var, sedan jag var 19. Men det, man kan ta lite längre vägar ibland också. Men jag känner mig väldigt redo för Allsvenskan faktiskt. När du drömmer om att dra på den himmelsblå tröjan en dag? Ja, det är det alltid. Jag har hela familjen i Malmö och så. Sen så har man varit, jag har inte bott i Malmö på 7-8 år nu, så det var ett tag sedan jag var där också. Mm. Däremot har du behållit dialekten, kan jag också säga. Är det så? Jajamensan, det skojar de inte bort. Hörru du, ja, Saivi, är inte det man brukar, nej, Saivi brukar man säga man ska avsluta i Malmö. Saivi. Ja, visst är det så? Visst ska man säga det? Jo, de allra grövsta kör så. Nej. Du ser. Men du, tusen tack för den här morgonen. Vi som sagt var kommer hålla koll på dig och laget och önskar all lycka till framöver. Och ta det lugnt nere i Skövde. De älskar ju handboll där nere, bara så du vet. Det är ju liksom ja, den stora grejen. Yes. Ja, härligt. Vi hörs. Vi ses. Hej. Tja, tja. Hej. Trevligt. Saivi. Service. Ja. Ja, men det är häftig resa. Mm. Och sen så på ett personligt plan så är det ju häftigt att se Kalle Karlsson, hur han har liksom klivit vidare i sin karriär. Alltså han började ju i Karlberg tror jag, ja, och liksom och körde på. Ja, och framförallt hur han har fått förtroende hela tiden, för det har ju varit ett par tunga säsonger med honom vid rodet, men att man liksom utökat hans roll, han har nu använt någon managerroll och ja, lyckats hantera det på ett grymt sätt och verkligen fått in rätt karaktär i det här bygget och fått jobba tålmodigt. Så jag är grymt imponerad över Västerås. Jag tycker vi pratade lite om Gais, när de mötte Gais för några veckor sedan, hur de bara städade av dem. Och det är någon toppkonkurrent så, och vann mot Utsikten innan dess. Så, Kiken. Så de är riktigt bra. Mm. Har du mött eller jobbat med Kalle Karlsson? Nej. Nej. Jag mött honom här. Nej, ja. Alltså privat. Hej, alltså, som spelare. Ja, som spelare. Härligt. Han var ju förbundskapten för svenska journalistlandslaget en gång i tiden. Förbundskapten? Ja, det kallas för det. Man måste ju Norge och Finland och sådär. Var du med? Given. Keeper? Men, nej. Men då är det så roligt för att han... vi får frispark på stadion. Mötet tror jag till Finland. Det är lika läge, bara någon minut kvar. Och så får vi frispark strax utanför straffområdet. Då byter han in sig själv, tar frisparken, drar upp den i krysset och byter ut sig själv. Det är coolt. Ja. Det är riktigt coolt gjort. Ja. Spelande tränare och diva. Ja, verkligen. Dröm. Gå till magen av konsekvenserna. All right, nu ska vi äntligen då prata om den stora händelsen igår. Den makalösa åttondelsfinalen mellan Sverige och USA. Och vet ni, och det vet ni för ni ser den personen, det är ju, jag tänkte fråga, vet ni vem det är vi har med oss? Men ni ser ju att det är världens bästa. Hon är där. Igen. Det är en favorit fotbollsmorgon och en av landets bästa expertkommentatorer via Plays, Saga Fredriksson. Välkommen till programmet. Hur är läget? Och vad är klockan hos dig? Först och främst, tack så mycket. Vilka fina ord. Klockan är 7:30 för mig, men jag har det väldigt, väldigt bra här i Nya Zeeland. Mm-hmm. När kommer svenskarna tillbaka dit? För visst är det så att det är dags att åka tillbaka till Nya Zeeland för kvartsfinalspel? Det stämmer. De reste idag. Jag tror de har kommit iväg redan, så de är väl här ganska sent ikväll. Och det teamet som vi hade i Australien kommer också tillbaka nu ikväll. Så att, sen är det fullt fokus på kvartsfinal härifrån då. Mm. Du, bara så här känslor nu. Dina känslor och hur hanterade du straffdramatiken? Nej, alltså det var ärligt talat helt absurt. Jag satt med mina kollegor ett av rummen är mer som en lägenhet kan man väl säga. Och vi hade gjort lite mat och verkligen byggt upp för en härlig fotbollskväll. Alltså jag skrek, jag grät. Alltså när vi väl vet att målet är godkänt, så
jag kunde inte hålla tillbaka tårarna. Det var så mycket som var laddat. Och det låter ju lite larvigt, för när man jobbar kan man vara så himla samlad. Men så fort man kommer utanför jobb så är man supporter igen. Och det var så mycket känslor. Helt fantastiskt. Och det var rätt gött också att det var mot USA, tyckte jag. Mm. Och matchen egentligen är ju skitsamma, tycker jag, men liksom, vad säger du om Sveriges prestation sett över 120 minuter? Jag tycker du summerade rätt bra där, att man kan inte bry sig mindre när resultatet blir så, men om vi ska ju ändå grotta lite i det, så är det ju en ganska svag prestation, tycker jag. Jag anser att svenskarna blir väldigt passiva, faller ner i banan, bjuder på mycket ytor, och då får ju också USA upp det här momentumet som de vill ha. Vi startar ju bra, tyckte jag. 15-20 minuter där vi liksom, känns som att de har bra tryck framåt. Aslan var verkligen inne och härja på det sättet hon kan göra. Och sen så helt plötsligt så är det som att vi drar ner på gasen och tillåter dem på momentum. Och då fick ju Sechira briljera gång efter annan. Så att summerat så är det en laginsats med bra moral. Men spelmässigt så tappar vi hela mittfältet. Vi fick inte igång någonting offensivt egentligen. Vilket jag tycker är frustrerande att titta på. Samtidigt så lyssnar man på Magdalena Eriksson efter matchen, så kommer hon säga att man ska vinna på olika sätt. Och det är det som är summeringen av ett VM. Så att man kan väl välja vilka glasögon man vill sätta på sig. Mm. Vilken spelare sticker ut, tycker du, i laget? Över hela turneringen, tänker du? Eller sett det över hela turneringen, och framförallt liksom framåt där vi måste... Mm. Elin Rubensson, utan tvekan. Det har varit så mycket prat om Caroline Segers roll och icke-vara. Ska hon vara med och sådär? Men jag tycker Rubensson har klivit in med sån stor pondus. Hon har varit vågskålen i många matcher. Inhoppet mot Argentina förändrar hela matchbilden. För mig är hon nyckeln. Och där tycker jag man tappade mot USA då, till exempel. Att hon knappt hade boll. Hon fick jobba jättemycket försvarsspel. Hamna för lågt ner. Så att framåt så behöver hon vara den här tanken på mitten. Så det maskineriet som hon varit de tidigare matcherna. Sen vill jag lyfta Sechira Musovic. Jag har varit en av dem som har sagt att Falk ska vara den som startar, för jag tycker att inför så var det speltiden som var liksom vågskålen åt hennes håll. Men hon har tagit den chansen hon har fått. Hon har visat pondus, framför allt nu i matchen mot USA. De tidiga matcherna var hon väl inte så testad. Det var några gånger och fick lite bolltapp och så vidare. Men det åt sidan, hon har aldrig inte trott på sig själv, om ni förstår vad jag menar. Mm. Och det är det som är så fräckt med hennes resa, att hon har ett djävuls huvud. Nu känner jag ju henne privat också, så jag vet ju hur hon är. Och det är bara otroligt coolt att se hur hon har utvecklats och tar den här scenen med bravur. Mm. Japan låter ju kanske inte på pappret för en oinvigd som ett stort hot, men alltså jag känner ju att det nästan är en tuffare uppgift än vad USA var, eller vad tänker du? Det är lite olika matchbilder, tänker jag, först och främst. För att USA, det är ju det här kraftfulla, man ska orka längst. Och då var det svenskarna som jag tycker i längden gör det, med tanke på att man orkar igenom straffsituationen och så, eller straffläggningen. Men japanskorna, det handlar om finess. De är, alltså man brukar prata så här, spela på tredje spelare, att ha planen klar. De är liksom skolboksexempel på vacker fotboll, tycker jag. Deras matcher kan upplevas ganska långsamma och att det tar lite tid innan det börjar brinna till. Men rörelsemönstret, skickliga på att ta nya beslut i sista sekund. Det är det som jag tycker gör att de är... Man ska ha mycket respekt för dem, men... Den fysiken som svenskarna besitter, huvudspelet, förhoppningsvis hanterar ju de det bättre än vad norskarna gjorde, om man adresserar den matchen lite kort. Så det är två demoner, skulle jag säga, men det är bara två olika sådana, och Japan ska man inte underskatta på något sätt. Sen tror jag att vi har lite fördelar där som vi kan använda. Tror du att det kommer krävas mer av Sverige då spelmässigt? Alltså att man höjer sig med spelet i bollen, för att om man inte gör det så kommer man få jaga, och då kommer man bli trött, och då kommer resultera i att man släpper in några mål.
Jag har fnulat lite på att man lär trycka upp laget tidigare, att man redan när Japan har boll i backlinjen att försöka nosa på dem där, för att jag upplever att det norskorna gjorde var alldeles för passivt, alltså de följer ner nästan på sin egen halva väldigt tidigt i matchen, vilket gör att de fick upp det här momentumet och de fick känna på liksom hitta de här luckorna som de söker. Svenskarna behöver äga matchen lite mer och i spelet när de har bollen också, att inte bara satsa på chansbollar på till exempel Stina Blackstenius i djupled. Jag tror det är viktigt att man får in ja, det funkar inte mittfältet allt mer än man gjorde. Nej, det gjorde det ju absolut inte. Så att man behöver få fast den och låta trycket vara, men måste ändå flagga för Japan spelar en otroligt taktisk match mot Spanien, där man egentligen ser dem bara sitta lågt, vänta in och sen ställer de om. Vad hade de? 3 skott på mål och alla gick in. Nej, vänta, stämmer det? Jag kommer knappt ihåg längre. Allting bara blandas ihop. Men oaktat det är ett ruggigt taktiskt lag. Så jag är väldigt sugen på att se på vad Gerhardsson kokar ihop inför den. Nu har det ju varit samma startelva i 3 matcherna. Och ja, bör det vara det igen? Det är fortfarande spelare som inte har kommit till sin rätt, känns som. Rolf var ju inte kommit upp till nivå som man kanske väntar sig, och det finns väl andra också. Ska man spela på samma elva? Det är en bra fråga. Jag tycker inte att Rolf kommer till sig rätt heller. Det är väl den spelaren som jag känner får kämpa mest just nu. Det är ju, som jag förstår, det handlar väldigt mycket om hennes knä. Det har ju också varit ute i pressen, höll jag på att säga, att hon kämpar rejält med den smärtan och kanske måste åtgärdas efter VM. Så att jag tycker det syns i hennes spel, hon blir mer timid. Jag kommer fortfarande ifrågasätta vad hon spelar i den centrala rollen, det har gjort sedan EM förra året. För att hon, i Barcelona har hon en roll på kanten som är så självklar i hennes, det hon är väldigt bra på, att ta fram boll, driva boll i hög fart, vänsterskottet eller inlägg. Men när hon blir så central i svenska landslaget tycker hon bara försvinner bort helt och hållet. Och då kan man ju fråga sig varför man placerar henne där, eller då vad kan hon göra för att göra det bättre. Men vi hade samma frågeställningar under EM, eller i alla fall jag. Så där tycker jag man kan göra en förändring. Jag ser gärna att Janogy får mer speltid. Framförallt när det handlar om att luckra upp ett försvar och våga göra, vad säger man, oväntade saker. Där tycker jag att Janogy ligger långt fram jämfört med många andra. Så att jag ser gärna att hon får chansen, och om det då är från den vänsterkant, ja, då får det vara det. Hon är kapabel till att spela där, tycker jag. Så det är lite klurigt, såklart. Men annars så tycker jag någonstans att det är rätt elva som startar. Med då att Rolf kanske får sätta sig åt sidan efter också många spelade minuter senast. Kan man inte sätta henne lite på höger sidan då? För om det är någon som kan aktivera henne så känns det som att det är Nathalie Björn. Som har ett enormt lugn och kan liksom sätta bollar till henne och få henne mer involverad i spelet. Hon är inte så förtjust att spela höger. Det är väl där skon klämmer. Att hon är inte så intresserad att vara på den kanten. Det hade varit hur bra som helst. Hon kunnat driva inåt och skjuta med sin vänster. Som man gärna ser från vänsterfötter. Men det är så tydligt vad Gerhardsson har velat söka i hur de spelar. Att det är en Kaneryd som ska göra kanten. En vänsterkant som ska driva inåt. Och sen ska Jonna vara inläggsspelaren till exempel. Där kommer vi inte se Björn ta kanten på samma sätt, för hon har inte den spelstilen. Nej. Nej. Bra tänkt, men ja. Man försöker i alla fall. Ja. Du, Saga, låt oss hålla kontakten under mästerskapets gång. Så får du så bra där nere i Nya Zeeland. 7:30 på kvällen alltså, mind you. Ja, galet. Ja, det är sjukt. Det ligger för oss. Ja. Tack ska ni ha. Ja, härligt. Ha en bra dag, eller kväll ska vi ändå säga. Detsamma. Tack för att du var med. Och Myglan, du vet vem en kompis till dig som är släkt med Nathalie Björn? Nej. Han är kusin med hennes mamma. Polacken. Oh, jävlar. Ja, jävlar. Sök inte. Oväntat. Ja, den är sjukt oväntad. Ja. Riktig idrotts... Ja, men han har ju ingen, inga kvaliteter vad gäller sport. Liksom, och sen så är det typ... är jättekonstigt. Kusin med mamma då. Det är ganska långt ifrån. Kan de story?
de är inte så långt ifrån. Vi vet inte, vi känner ju inte polacken. Nej, men det är inte långt, det är inte långt ifrån, alltså egentligen kusiner. Nej, men hade du sagt så här, Schwarz, då hade man ju ändå här, det hade ju varit coolt. Ja, för men så nu... här är coolt för myggan. Ja, ja, ja. Det är hans värld. Ja. Alltså om du träffar polacken så förstår du hur sjukt det är. 50% av studion hade bra snack. Ja, ja. Alltså, svinbra snack. Är det Eurotalk idag eller? Ja, det är Eurotalk. Ah. Ny säsong. Vilken tid drar ni igång? 11. Perfekt för mig. Att det som händer den här veckan är alltså en ny säsong av Eurotalk drar igång idag. Ny säsong av FPL Sverige. Fantasy fotboll. Ja, det intresserar mig inte. Det intresserar mig. Det intresserar honom. Eller ja, programmet men inte spel. 08 fotboll. Rulla på. Quizza leta. Allt finns hemma hos Dobb. Och då kan ni liksom signa upp ett månadsabonnemang som kostar från 49 kronor per månad. Eller ett årskort för 599 kronor för hela året. Och det gör man via dobb.tv. Och det där månadsabonnemanget kan man bara säga upp så här. Det är som ingen bindningstid på det. Det är fina grejer. Ja. Och nytt för år då, om man känner så här, Dobb.tv, vad är det för något? Jag orkar inte gå dit. Jag vill gärna hänga runt på YouTube. Mm. Då finns Dobb.tv Premium borta på YouTube. Där får du allt live medan vi håller på att spela in. Du kan chatta med oss i programmen eller kolla i efterhand. Och det kostar 89 kronor i månaden. Och det är ett alternativ för dem som föredrar YouTube framför Dobb.tv. Och inte nog med det. För er som gillar att lyssna på podcast så kommer en nyhet från oss. Eurotalk, Fantasy Fotboll Sverige och 08 Fotboll kommer från den här veckan att släppas som podcast. Och där är det helt gratis, alltså utan kostnad, men med reklam. Mm, just det. Så att om du är så här, fan jag hatar reklam, då går man in och klipper månadsabonnemang, the premium version. Eller så har man då reklam i podden. Mm. Men då kan man inte gnälla och säga så här, fan vad mycket reklam det är i Eurotalk. Men klipp ett månadsabonnemang för att slippa reklamen. Och det är ju svinbra och kul. Fabbe är ju lyrisk. Mm. Så att ja. Dobb går alltså över till en hybridlösning. Betala och titta utan reklam på Dobb.tv eller YouTube. Eller lyssna på programmen med reklam gratis där poddar finns. Fan, fick jag med allt den här morgonen också. Vad mycket bra alternativ det finns. Mm. Ja, yes, ja, det är fantastiskt. Mm. Det är kul med Eurotalk, det är viktigaste. Det är ja, precis. Ja, det är tillbaka ut det där. Och det är ju så att vi får ju tacka den här för den här morgonen. Det är ju Fabbe som har suttit här. Det är Robin, Myggan och massa härliga gäster. Pärlband. Vad sa du? Pärlband. Pärlband av gäster. Och vi vill gärna att ni prenumererar på vår YouTube-kanal. Fotbollsmorgon. För snart är det Woody-läge. Snart är det Woody-läge. Ja. Temperaturen stiger. Det gör ju det. Vi är och det, är no- det är någonting jag tror på, Woody. Om högre makter. Toy Story. Ah, ja, ja, ja. Mm. Ja, visst. Annars är världen platt. Vi är tillbaka imorgon. 8.00. Vi ses då. Hej då! Hej då! Fotbollsmorgon presenteras i samarbete med Oddset. Betting online och i butik. Carlsberg. Alcohol free. What's your game day ritual?